Bilbyggarna presenteras av MTO, nybilsförsäljning, biluthyrning och verkstad. Payback Lubricants, smörjmedel för motorsport och industri. Och Meguiars. Vi ska ta oss tillbaka i tiden till november 2014 då jag fick möjligheten att följa med ett av världens största bilvårdsföretag till Las Vegas och filma på världens största bilmässa, SEMA Show. På SEMA Show kommer extremt mycket bilmänniskor från hela världen bara för att uppleva en otroliga folkfest. Det är extremt mycket bilar och alla bil håller extremt, extremt hög klass. Det är de flesta bilbyggares och de flesta bilentusiasters stora, stora dröm att komma hit och bara få uppleva den otroliga folkfest som är här på SEMA Show. Det är sjunde gången jag är här på SEMA, så det är, ja, det finns ju så mycket mer av allt här jämfört med hemma, så ja, det finns inte en BMW som är ombyggd, utan det är liksom 20 stycken och ja, alla bilar du kan tänka dig, Mercedes, BMW, Porsche, ja, allt. Men är det det som skiljer då, att det är alltid mycket större och att modellerna ser helt annorlunda ut? Ja, i stort sett så är det ju så, och sen är det ju det att hela mässan i sig, det är så stort, även fast vi har varit här nu i snart 4 dagar så känns det som att man har inte sett allt i alla fall, för att man har gått från morgon till kväll liksom, så hinner man inte med det ändå, för att det är så fruktansvärt stort. Jämför man hemma med till exempel Elmia, så jag menar, det hinner du ju, ja, enkelt på en dag har du fått över alltihop. Är det någonting som du i år liksom har sett som inte var där förut? Ja, det har ju blivit väldigt populärt med Liberty Walk paket på BMW och Ferrari och Lamborghini och så vidare. Och lika Rocket Bunny är ju också populärt på Nissan GT-R och ja, diverse andra bilar. Så det är någonting som inte har funnits här förut, så det är nytt för i år. Det finns ju många kändisar här, alltså bilbyggare som är väldigt kända. Hur känner du att du kan ha chans att träffa dem även här? Ja, jo, men det är ju alltid skoj att säga hej till sådana som har ett stort namn i branschen och så vidare, och se vad de har byggt och så. Så det är, ja, det är kul helt enkelt. Vad är det som är allra bäst med SEMA då? Ja, vädret. Nej, jag vet inte. Men det är väl att det finns så mycket av allt, och ja, det finns något för alla. Det är väl det som är det bästa. SEMA Show började 1967 och är faktiskt inte öppen för allmänheten. Utan här samlas företagare och kända bilbyggare för att knyta kontakter, visa upp nästa års nyheter och mingla runt i detta enorma bilsmörgåsbord.
I år hade SEMA 140 000 besökare och 2 400 utställare som breder ut sig i flera gigantiska innerhallar som i sin tur omringas av minst lika stora ytterområden. Där en väldigt känd driftare precis ska uppträda med sin specialbyggda bil just för SEMA. It's has a Ford Racing Illuminator XS engine. It's about 550 horsepower, naturally aspirated. It weighs about 1250 kilos. And it is all of our Mustang RTR appearance package, some suspension modifications, and our new HRE wheel line that we teamed up with HRE on. So we've been out here doing drifting demos and driving my truck, the EcoBoost F-150 Ultimate Funhaver that I built that jumps and drifts. So giving people rides, doing tandem demos, and Ryan is in the 2015 Mustang RTR production car, and we're just out there running door to door and having fun. Can you describe the drifting in three words? I'll give you two words: controlled chaos. Feels amazing, you know. This place is where creativity, passion, and just a love for cars and trucks comes together for people all over the world, and I just enjoy being a part of it every year. You're never gonna stop drifting. Man, I just love drifting. It's my life. It's all I think about. It's all I want to do. So I have no plans to stop. That's for sure. How do you feel to see, you know, celebrities on TV, and then you come here, you see all of them in front of you? Actually, it's kind of weird because most of the time you think they don't want to talk to you or they're too good for you, but a lot of the celebrities are really helpful. A lot of the professional drivers are unbelievable to talk to. They're very informative, and they're all about the sport they're in and the car culture in general. So it's great to actually talk to some of the people you see on TV and then get, you know, real world advice. It's kind of unbelievable. I don't know what to say. I got Saito over here to my right, Daigo Saito, just unbelievable FD driver. Vaughn getting over here to the left, putting on a demo for people. I seen Mario Andretti earlier. I mean, it's the best of the best come to SEMA. You come to Las Vegas and really, you know, talk to everybody in the industry, make connections and market. It's unbelievable. You're a big drifting fan? Oh yeah, yeah. Love drifting. It's pretty intense motorsport, and it's not the fastest way around a track, but it certainly is the most exciting. It's not only American football. No, Americans don't only have football. We've definitely started to put our spin on drifting by the, you know, introducing the LS motor is super popular now in drifting. So I think, you know, we don't only have football to offer people. Drifting for beginners? Yes, definitely. Anyone can try it out. We have some 10 scale Mustangs right here, complete with a 2015 Ford Mustang, and the guys can test them out right here in the drift track. These particular cars are four-wheel drive. They're shaft driven. And these ones, the power does come to all four tires, and that's just strictly for the RC people to be able to drive them a little bit easier, per se. They do have hard plastic tires. That's basically what makes them drift. And anyone can have fun. You can have up to about 80 cars if you like, because the transmitters these days are pretty high tech. The bodies are available as clear bodies, so you can paint them up to
look exactly like your own car. So you can have the equivalent of an 800 horsepower Von Gittin Jr. Mustang if you like. Vi befinner oss nu på scenen som är den centrala knutpunkten på hela SEMA Show. Här spelas ett tv-program in som heter Car Crazy. Car Crazy har då blivit ett globalt tv-program som handlar om bilentusiaster. Det enda handlar om det är bilentusiasmen, inte vad du har för bil utan vad du har för relation till bilhobben. Du kan ha en gammal bil, du kan ha en skrotbil. Allting handlar om att samla bilhobben och göra allt för att bilhobben ska må bra. Barry Maguire är programledaren för Car Crazy. Barry Maguire är den tredje generationen Maguire som har levt i bilvärlden hela sitt liv. Barry Maguire för mig är idag en av de absolut varmaste och trevliga personer jag någonsin har träffat. Well, you guys are natural drifters. I mean, you have the opportunity to do that all the time. In California, I don't even see rain, leave alone snow and ice. I don't see any of that. We just have the summer to race. Yeah. Ja, det gäller att passa på att racea medan man kan, och hos Hot Wheels på SEMA så var det race med bilar i den mindre storleken som gällde. Först över mållinjen vinner, men sen var det ju att välja den snabbaste bilen också. Are you ready? On your mark, get set, go! Number one! Yes! Winner! Glad i hågen så tog jag mig in till en av de större hallarna där jag stötte på ett välkänt ansikte. KC från Gas Monkey Garage och bilbyggarprogrammet Fast and Loud. En billackerare som blev världskänd i TV. I guess from going from, you know, just being a normal guy at a paint body shop to what I am today, you know, people stop and talking to me. It's very surreal, you know, because I honestly just still feel like a normal person. But you know, when people are talking to you, it's neat that they have such a connection with you just because they see you on television. And, you know, that just goes to show that we are getting out there and people like what we do. So having a great time talking to all the people, that's pretty much my main thing of coming here is getting to meet all the people that watch our show. And, you know, they're the reason why we're here. So it's nice to meet everybody. If we go back in time, when did all this painting start for you? Well, I've grown up in a paint shop my entire life. My dad owns and still runs a paint body shop. So I kind of broke off from him a little bit because he does more collision and I like the restoration side. So I started my own thing and it's kind of led me to where I am today. I mean, I really enjoy the custom, you know, restorations, bringing something back from which was rusty sitting in somebody's backyard or in a field to something that they enjoy driving every day. So the pleasure's very high. There's no set hours or days off, but the reward is very high. You know, there's a lot of guys out there that will rebuild two cars a year. We do two cars a month. So to be able to say that I've done that many cars, I think we're up to like 70 cars in the last 3 years that I've had the pleasure of working on and painting them. So the reward is just unbelievable. You know, there's not a lot of guys out there that get to put their hands on as many cars as I do. What's the hardest part to do when you work with paint? I guess the hardest part about doing my job is, you know, getting people to understand what it takes to do my job. People think you can just drop a car off and it magically just paints itself, or the bodywork straights. They don't understand the hours that it takes and the cure times and everything that goes into it. There's a process and people just don't understand it. You know, it's like that guy that's rushing you for the job, you wish he could just sit there with you on a bar stool and just watch you do everything so he'd understand the hard work and labor that went into his car. But I guess that's probably the hardest thing, is getting people to understand what my job actually is. A modified pulling tractor with almost 10,000 horsepower. Its motor will make 2,300-2,400 horse.
How do you drive this thing? Well, there's a hand throttle, and you hopefully the front tires are up, and you steer it with individual brakes. We pull a sled that weighs 60,000 pounds, gets heavier as we go down the track, and we go as far as we can. The tires spin over 100 miles an hour. What kind of gas? Nitro? No, it's on alcohol. The best part's the people, you know. The bank robber name, but just for some reason, it really clicks with the little kids, and kids come around, they drag their folks around, they want to see us, meet us, and be around the bank robber. So, you know, it's a great family sport. Is it a big sport in the United States? Yeah, we go from events that maybe draw 5,000 people up to events that draw 60, 70,000 people. It may not be the fastest sleeper ever, but I can guarantee you it's the baddest sleeper ever. We'll race any sleeper. If there's someone out there that thinks he's got a badder, faster sleeper, well, let's prove it. This place has got a bunch of carpet down the aisles. We'll race on carpet. We'll race anywhere. We're street racers. So if you got some concrete or asphalt, it doesn't matter. Let's get it done. Right now, she's got a 632 cubic inch engine built by Advanced Engine Machine in Nowhere, Kansas. It makes about 1155. Nah, that's just on the motor. And you want to keep it dirty. We like to keep it dirty. You know, we're team dirty. Everybody else out here has fancy, good-looking cars, and that's cool. To each their own. But I can't work on a good-looking car. I can't own anything nice. If you don't work on your car, then paint it. But if you're going to have a paint job and a, you know what? I don't wear a Hawaiian shirt and I don't grow a beard. I'm not all about car shows. I'm all about going fast. And when you're going fast, the paint job doesn't matter. When was the last time you actually washed a car? You know, probably the last time I washed a car was when I dropped a Hot Wheels in my bathtub when I was 6 years old. Men det fanns en väldigt disciplinerad militär på mässan också. Har du sett filmen Full Metal Jacket så känner du nog igen Sergeant Hartman. Eller som han egentligen heter, Ronald G. Ermey. En väldigt respekterad person. That man is a legend. I was in the army and he really influenced my career. Even though he's the core, like he said, we're all brothers in arms. And I got a nice talk with him for a while. It was awesome. The thing of it is, a lot of people don't realize he's in movies, but when Stanley Kubrick was making Full Metal Jacket, he went to a Marine base to get him because he wanted reality. And that started his career right there. He's been off and going ever since. You know, give him a little taste of Hollywood, and they're off and gone. Now the cruising is up. Is that the final stand? This is the final stand for SEMA. And now we're going to head out to SEMA Ignited, which is a car show after the show. How many cars is going to cruise? Oh, every car that's been, it's a feature car, is invited to go to the SEMA Ignited. So this is the payoff? Yeah, you can say so. How many guys saw the lowrider rig and all those cool street car lowriders down there? Cruising the life, baby. Lowrider. Cruisingen sker från SEMA-området genom centrala delarna av Las Vegas bort till parkeringen vid det nya Pariserhjulet, där efterfesten SEMA Ignited arrangeras. You got a hang tag, go follow that all the way down and you'll veer to the right. All the way down, veer to the right. Och här får allmänheten sin chans att se några av alla bilar som ställt ut på SEMA och träffa bilbyggare och umgås. Let's check it out. We're going over there.
many people right here. Why don't you come down there? Because if you're not, you'll see it on TV and you'll go, man, I can't believe what this does. And your friend over there will say, yeah, that's good for me. Big capital L, Link. And he's like, yeah, who's going to go down there? You didn't want to. He goes, yeah, I'm lazy. You're right. Okay. Det var till alla fyra dagarna och på dessa fyra dagarna har vi inte hunnit gå runt allt och se alltihopa. Var det större än du tänkte från början? Ja, betydligt mycket större än jag kunde drömma om. Det är helt fantastiskt. Det är väldigt svårt att förklara vad stort detta är. Har du hittat någonting som har varit negativt? Nej, det är så en fantastisk upplevelse. Så när man kommer hem så får man ju liksom samla tankarna och man kan inte peka på något som är outstanding här, för allt är outstanding. Jag själv känner att jag har otroligt ont i benen efter de här fyra dagarna. Hur känner du? Ja, när vi är på samma plan kan jag tala om. Jag har väldigt ont i benen. Ja. Kanske ska hyra en sån där åkbil nästa år? Ja, en permobil är inte fel till nästa gång för att spara benen. Det är definitivt. Bilbyggarna presenteras av MTO, nybilsförsäljning, biluthyrning och verkstad. Payback Lubricants, smörjmedel för motorsport och industri. Och Meguiars. Bilintresset för mig började väl när jag var i 16-årsåldern. Köpte min första Opel då. Sen blev det en liten lack på den och bytte lite stolar och så vidare. Sen så växte intresset senare, så Krille och jag började bygga lite ihop. Ronneby som stad, lugn, trygg miljö, underbara människor. Ronneby Brunnspark är ju som sagt Sveriges vackraste i mina ögon. Det finns alltid något att göra, grilla och bada och det är kanon. Får vi på glaset när de är där? Ja, den ska ju på glaset i dessa. Ja, men då måste glaset på först. Ja, kör vi på. Mm. Bilbygget började för mig när jag var 18. När jag fick en bil av min chef faktiskt, en Audi. Och sen började det på den biten. Man började plocka lite med den och både jag och Nicke var intresserade. Sen blev det så att vi har köpt en BMW-cabbe. Småstylade den lite sådär och lite nya fälgar sådär. Och sen satt jag och Nicke och pratade om det, att vi skulle göra till den lite. Fixa till den redigt och lacka om den och sånt ju. Så byggde vi om den till Elmia. Sen efter 08 där, efter den bilen var klar och vi hade kört igenom hela säsongen. Både en tour genom en stor del av Sverige och hel del utställningar. Så blev det lite att vi la det på hyllan. Andra kom i vägen. Jag fick barn och... ja, och så vidare. Och sen så nu bara i strax innan augusti där, så började jag och Krille prata igen att det var kul att ta upp det gamla intresset igen. Köpte en BMW-cabbe till. Sen E46, lite nyare. Och på den biten blev det. Vi har ju takbox, även om det är en cabbe. Så tänker många så här att det går, funkar väl inte. Men det gör det. Lite nytänkande så funkar allting. Så den ska sitta med en ställning från ljudbygget uppåt. Jävligt roligt att skapa grejer. Just inne i bilen. Nya former, nya projekt och nya sånt. Som man kan skapa med händerna och allting. Det är nog det tråkigaste jobbet. Pilla bort maskering och sånt skit. Förra gången vågade man inte så mycket som det första bilen. Denna gång så tog man... större kliv, att våga kapa sönder skärmkanter,
förbrädningen och göra mer saker själv. Som förra gången bad man om hjälp och så vidare. Nu denna gång så har man ju varit med om det en gång innan, så blir det att man vågar själv. Både med plastningen och allt sånt där. Så man är ju fortfarande rädd när man exempelvis sätter en vinkelkap i en helt rostfri bil. Det var någonting som jag gjorde för första gången. Just med det här Frozen-temat började med att vi kikade igenom lite vad vi skulle ha för lack och vilket tema vi skulle ha inför vinterns bygge och sånt ju. Och ett och tre så klickade Krille och sa att fan, var det inte 08 det stod en bil med Ice Age-tema? Det var ju så jäkla snyggt. Kom in på den linjen och diskuterade fram och tillbaka lite vad som är inne och vad som inte kommer dö ut. Och filmen Frozen har ju blivit lite som Lejonkungen, att den kommer ju aldrig dö ut. Det är någonting som generationer kommer följa med. Och de flesta andra som inte bygger som vi har hört av gör ingenting vid sidan om samtidigt. Då sa vi det hade varit kul som fan och dratt igång en insamling till Barncancerfonden exempelvis. Då blev det att systerson har blivit friskförklarad från barncancer. Så det blev det. Är Nicke? Nicke? Ja? Har du kollat om vi har fått in mer pengar på vår insamling eller? Nej, men jag kan göra nu när jag ändå står med surfplattan. Ja, gör det. Du? Ja? 158% har vi nått. Så vi har ju slagit det här 10 000 kronors målet. Att de sponsrar Barncancerfonden, det ligger väldigt varmt om hjärtat för mig. Vi har ju själva gått igenom det under över ett års tid. Och den hjälpen man får från föreningar och alltså typ Barncancerfonden, den är fantastisk. Man behöver verkligen den så, när man går igenom en sån period. Vi har ju dessa listorna först. Ja, men de sitter väl i lyktan, va? Nej, vi har dem där nere. Vill du fästa dem där? Ja. På början så höll väl jag på med det här i 20-årsåldern också som en hobby. Och Niklas och Krille är ju syskon till min fru. Så det blir naturligt att man halkar in i det här igen när de började med ett byggprojekt och vill ha hjälp med ljud och bild. Få bild och ljudet att fungera hela vägen till slutsteg, ut till högtalare, upp i då skidboxen som ska kopplas på och så vidare. Så att bara hjälpa till och stötta. Var den här extra personen som, där man kan bolla med någon, ska vi koppla si eller så. Det har kommit nya idéer hela tiden. Just med lacken, ny lack. Metod som vår motivlack jag har plockat fram och sånt ju. Just med den här crystal-effekten. Detta kan jag få in och det där. Men sen väntar vi på Toms. Ja, och vi väntar på kablarna också som kommer runt mycket. Mm. Och sen kom vi på en ny idé faktiskt för ett tag sedan som golvmatta. Så kör vi ju just med filmen, det är ju en ren utanpå. Så vi tänkte vi kör renskinn som golvmatta istället. Just för att få helhetskonceptet med. Tjena Micke. Jag tänkte bara dubbelkolla lite hur det går med grejerna inför imorgon. Ja, de väntar bara på klarlack. Annars är de klara. Ja. Klarlackar du dem idag eller hur gör du då? Ja, jag tänkte det. Underbart, underbart. Men sen kan det vara att du behöver mellansläpps klarlack sen. Så där. Ja. Okej. Kan vi se det blir. Nej, jag skulle bara dubbelkolla lite grann så att vi inte står på pottkanten imorgon. Hej. Hej. Det är hur vi har den, för den kanske inte bryter allt för mycket att ha den. Det skulle varit krom i så fall. Ja, det har varit snyggt. Tjena Tom. Tjena. Hej. Hej. Ser du bra? Ja, tycker jag. Fan, vad snyggt. Mm, absolut. Där vi har lagt fullt med motiv och specialeffekter. Det som sticker ut mest är att det är cartoon look och mycket riktat till barn. Vilket gör att det blir ganska annorlunda för min del och ganska roligt att jobba med. Ja, jag har en bra jobb. Absolut. Ska vi bara slipa ner den lite på den utkanten. Så får vi det nog bra.
Så ja. Kör vi. Ja, det blir rätt schysst. Mm. Lys upp motiven. Stöver det? Ja. Det blir gött, ja. Alltså, jag jobbar ju faktiskt bra. Tryck till backspelen där så jag står med backen. Vilket håll? Uppe. Stoppa. Hoppas ju till Gud att det inte är någonting som ska böka i slutet. Jag vet ju bara nu att man snålar in på en sån liten sak som cigaretttändare uttaget. Då var ju den felmärkt. Så plus blir minus blir plus. Den lilla cigaretttändare grejen för 30 kronor brände ju en sak för 750 kronor. Då blev det ju en kalabalik i detta. Hur fan ska vi få tag i den? Den förra fick vi beställa från USA. Sitter här på pottkanten 2 veckor leveranstid på den och det är 2 veckor kvar till Elmia. Som tur var kunde Micke hitta den här i Sverige. Så på 3 dagar någonting hade vi den. Och kopplade in allting på rätt sätt och det funkade. Men man vet aldrig, man vet aldrig. Vi är inte klara än med både batterier och så vidare. Ja, det är Elmia som är huvudmålet i bilbyggandet. Det är ju för att visa upp det man har skapat själv hemma i garaget och just andras reaktioner på bygget, tycker de om det och hela det biten. Och skoj att träffa gamla vänner och sånt där uppe. En sak som jag alltid har velat vinna är ju People's Choice på Elmia. Så att få vinna det hade varit, ja, det var en stor jäkla sak i livet. Men annars så, vad man egentligen har ut av det är ju känslan av att man har åstadkommit något i livet som egentligen inte behövs, men det är ett intresse. Priserna är ju mer ett bevis på att man har gjort ett bra jobb. Nu är det ju 2 veckor kvar till Elmia, så det är ju lite jag med bilen. Så det blir väl att köra ett race in till det sista ju. Men det ska funka. Känslan att äntligen är här är helt underbar. Nervositeten börjar krypa sig på, det är en halvtimme kvar tills man öppnar och folket börjar man se samlas utanför dörrarna och det är en speciell känsla. Så hoppas alla kan uppleva det någon gång. Det började redan 1972 med lite mässa här i en barracuda här och den har vuxit. Och jag själv gjorde en bilutställning 1980, men då inte på Elmia utan på en lokal bilhandlare. Men 84 gick vi ihop den här motormässan på Elmia och Custom Motor Show och det konceptet har hållit i sig även tills idag, om man säger så. Det är ju 4 hallar, så varje hall har ju sin inriktning, kan man säga. Allt ifrån då motorsport, som är den hallen vi står just i nu, till styling, toning. Ljudbilar är också populärt att stoppa in en stor diskanläggning i bilen. Och det finns en hall som är mer inriktad på nostalgiska, gamla veteranbilar, gamla motorcyklar och klassiska bilar. Och den stora hallen, D-hallen då, är mycket amerikansk 50-talsbilar, custom, hot rods, mycket ombyggda motorcyklar. Så att den vänder sig till jättestor publik eller bred motormässa, och det är kanske därför då det kommer varje år mellan 70 och 80 000 besökare. Så det är ju ett startskott för många då att komma hit och titta på alla dessa fina fordon. Vår avteckningstid är ju 10:30 och avteckningen har man ju för att dra lite mer publik och visa det som man byggt upp under hela vintern. Man hoppas att samla så mycket folk som helst och ja, modelltjejer som ska avtäcka den hur snygga som helst. Och förhoppningsvis ska de ett bra jobb också. Ja. Ja, det är 1,5 minut tills vi täcker av Frozen-bilen här. Ni hittar den i Meguiars monter. Där också Anna och Elsa är för att piffa upp stämningen lite grann. Jag heter Elsa från Arendal. Och jag är drottning i den
norska byn som det heter. Jag har krafter som jag inte först kunde kontrollera, men via kärlekens hjälp så hittar man lösningen på att få våren tillbaka i byn som jag råkade frysa av misstag. Min roll är Anna från Arendal och jag är lillasyster till Elsa som är en isdrottning och jag far iväg efter henne för att rädda henne. Ja. Vår uppgift under dagen är att försöka hjälpa till och samla in pengar till Barncancerfonden via deras insamling och göra ett större event av det och dra hit lite mer folk, hoppas jag. Att gestalta någon som är på en bil är otroligt spännande och det gör mig jättepepp och jag ser mycket fram emot detta eventet och dessa dagarna. Vad säger ni? Ska vi rycka skynket? Anna och Elsa, ni kanske kan hjälpa till? Mamma mia! En applåd för Steven! Alla de här fantastiska motiven. Men det är också något lite speciellt med den här lacken. För det är någon slags krackelerad, lite isliknande story. Det är en speciallack, förstår jag. Precis, det är någonting som Äppleboy fick tag i som heter Crystal Effects. Som inte finns i Sverige, vad vi vet. Och tänkte, då kör vi på den. Nytt på marknaden och ingen annan som har det, så kör vi på. Ja, en stor applåd igen till Team Frozen som man bakar ihop en jättehäftig showbil här. Nu ska vi höra om den kan basa någonting också. Teamfrozen.se, in och skänk lite pengar till Barncancerfonden. Ja, det var precis den vi ville höra. Jag har en dotter som tittar på den tre gånger om dagen, så jag kan hela filmen utan och innan. Det visste jag när jag gick förbi här, jag skulle hämta henne, att när vi kommer tillbaka här igen så kommer hon och bara att hon vill stanna, och det ville hon ju också där, för det är ju hennes stora två idoler. Har jag fått den dekoren också på bilen där, så blir jag ändå populär i alla fall hos henne. Då vill hon åka bil varenda dag. Vill gärna ha en. Vad kostar den? Ja, den är otroligt cool. Jättehäftig. Jag har aldrig sett någon liknande. Det verkar väldigt stort det här, att de har gjort alla med bil- och filmtema. Det har jag aldrig sett förut. Det är första gången jag är här också. Jag får ju inte trolla så här när det är så mycket folk. Nej. Så det händer ju olyckligt. Vill du ta ett foto på? Hon reagerar ju jättepositivt. Det var jättefint att se att de har klätt sig upp sig så och ser glada ut och fina och lever sig in i sina roller. Barnens reaktioner med modelltjejerna här, det är ju bara positivt. De toppen tjejer som verkligen visar sig för barnen och gör barnen glada. Ungarna älskar ju bilen, så hur kul som helst att se. Tyvärr så är det väldigt få människor som säger något negativt. Jag hade velat ha någonting som någon som bara hatar och ogillar, så man får blandade kommentarer. Hittills är det bara positivt, så se det på ett positivt sätt. 89 så hade vi någon som hette Kurt Olsson här, och det blir ju polkinvasion. Och hallarna var totalt hopknökade, så att då visste vi inte hur vi skulle hantera det. Men då kom vi på det att om vi anordnar någon typ av utomhusaktivitet, och då kunde ju lite folk vara där då. Så det är ju en jättestor anläggning där vi tre gånger varje dag visar upp massa olika typer av motorsport. Och de sista åren nu så har ju drifting blivit jättepopulärt. Så att då är ju de, ja, vi kan säga från Norden, de duktigaste förarna i drifting är ju här att visa upp sig inför publiken. Så att det har blivit jättepopulärt. Toyota Supra, ja, som jag byggt själv. En Mercedes motor i med en rak sexa, turbo. 740 häst och 1000 Newton på hjulen. Dogbox-låda, växellåda.
stark drivlina, bakaxel, drivaxlar och bra styrning. Så de är väldigt robusta bilar. Något som är ganska viktigt också för de här som visar upp sina fordon är ju då att det är ju en bedömning om man har en chans att vinna en pokal, och gör man det då är man ju stolt, och det förstår jag ju eftersom det är så många fina fordon här. Och, men den uppdelar lite olika grupper. Dels besökarna får ju rösta fram sin favorit. Vi har utställarna själva som går runt och bedömer varandras bilar, och sen har vi då jury som går runt och bedömer, för att det är massa med folk som springer runt här. Vi som gör det då är ett sällskap killar som är då gamla bilbyggare sedan 80-talet. Vi tittar väl specifikt då på lack, inredning, plåtslageri, bilens totala utstrålning vad det gäller liksom detkänslan, hur professionellt saker och ting är utförda. När vi såg Frozen så, vad ska man säga, det är ju liksom en tilltalande bil liksom för den breda massan, och det är rätt så roligt, det tycker jag är skoj, för liksom man kan bli lite liksom insnöad på sitt område när man går runt och blir väldigt mycket specialist. Det där är en bil som är bred, den tilltalar barn, tilltalar människor som kanske inte förstår fullt ut bilar så här, så det är jättetrevligt. Och det, pokalen alltid där, det delar vi alltid ut sista timmen innan mässan stänger om. Visst har vi haft kul? Ja, så har det varit. Helt rätt. Till min hjälp på prisutdelningen så har jag Eva Holmberg som är mässans projektsamordnare, och hon har gjort ett jättejobb tillsammans med sin stab. Alla har gjort ett stort jobb, och nu är det dags för grand final kan vi säga då. Vi har massor av priser som ska delas ut under eftermiddagen här nu, och vi ska försöka göra det så bra som möjligt, så trevligt som möjligt för alla parter. Joakim Medin från Falköping. Och sen nummer 116, BMW E46. Niklas Salin och Christian Ek, Ronneby. Ja. Tack så jättemycket. På första plats i Best Paint i halv B. Nummer 116, BMW E46. Niklas Salin och Christian Ek, Ronneby. Tack så jättemycket. Nu är prisutdelningen klar. Känslan efter tre pris kammar vi hem här är ju underbar. People's Choice vet inte riktigt hur det gick till, men gratulerar till han. Helnöjda. Jag känner det... jag kan inte... känns helt underbart. Allt slit vi har gjort med bilen och äntligen få bekräftelse för det. Att det är bra. Så det... jag är överlycklig. Åh, vad söt den är, kan ni le också? Ja. I hear the long clock's warning, a 7:05, the sunlight streaming in. But I stay awake in bed. Hej och välkommen till Säter. Nu har ni kommit till familjen Järud. Vi är ett familjeägt företag. Det drivs av min chef och min pappa, Benny Järud, tillsammans med mig,
hans dotter och tillsammans med Jimmy och Steven. Vi brinner otroligt mycket för att få gammalt skrot att bli som nytt. Invånarna här är ungefär 11 000 och här har vi lite bilkultur med att vi har haft midsommarfirandet nere i dalen som har övergått nu i tisdagsträffar som vi då har en massa bilar kommer till. Och, men det bästa med Säter det är väl Säters sjukhus för det är den bästa reklamen vi har. Jag började med att jag hade lite äldre folk kring mig som åkte amerikanare och sen började jag väl med epatraktor och ombyggda mopeder och titta mycket på USA även då i början var som fanns i USA i tidningsväg. Så att, men sen hade jag en far som höll på med bilar så jag hade ju fördelar i det hela med att vi hade verkstad. Så att den delen fick vi och även i lackering och vad vi gjorde med alla bilar och byggde om. Men det har väl varit mestadels design, förändringar på bilar vi har gjort och tycker om att göra lite krusiduller. Du, nu vet du, startar vi och provar att polera lite ner där. Mm, gör så. Mitt bilintresse började med ja, väldigt tidigt, både farsan och min bror Benny. Och lika som min andra bror höll på med bilar, lackera och customisera. Så mycket kom väl därigenom. Så började jag jobba åt Benny direkt efter grundskolan. Då. Det går riktigt bra att jobba med familjen och allting, så det fungerar bra. Jag har ju 4 barn i familjen med min fru. Och jag har ju faktiskt frun kvar än idag. Jag har 3 flickor och ingen av dem fick vara med i verkstaden. Och, för det var ju flickor, de skulle vara i hemma hos min fru. Och sen kom ju Steven, som var hans enda son. Och vi tjejer, vi skulle inte få vara med i verkstaden. Och det har han ju sagt rätt ut, att tjejer, ni ska inte vara i verkstaden. Nu var ju det här många år sedan, man har ju ändrat sig. Men när han fick Steven, du vet, då var det ju, nu har jag en grabb, nu ska jag vara med i verkstaden. Och där fick vi ju se ännu mindre av Steven, för då var det ju liksom Steven och pappa, de var i verkstaden ihop jämt. Och jag och mina systrar, vi hängde med mamma. Det blev så utan att vi ens diskuterade. Utan de var oftast med hemma och var syskon och systrar. Det är inte först den lilla sonen, den fjärde på slutet, som blev automatiskt med pappa i verkstaden. Och där är han kvar. Varenda lediga helg. Vecka var väl i verkstaden, håll på att pyssla och greja med lådbilar, måla lite skateboards, lite sådär. Följde med pappa till USA, köpte min första 72-ans Chevy pickup som byggde epatraktor på. Han hade ju som sagt verkstaden, men någonstans så ville ju min pappa att han skulle bli hockeyproffs. För vid sidan om hans 4 barn och bilarna så hade han ju ändå ett intresse för Leksands IF och det var ju NHL och det var Dallas Stars och där tyckte han väl också liksom att men Steven han ska bli hockeyproffs. Men det var väl det att Steven var ju ganska insnöad på bilarna han också så att och Steven är jävligt slö. Han gör ju ingenting om man inte måste. Om man inte ska spöa hans systrar i och springa då är han så fan på det. Men Stevens hockeyintresse, det dalade ju. Han hängde inte med fysiskt. Orkade inte på samma sätt utan det här övertog det här intresset. Och tiden började han att tycka, den lägger jag på bilarna. Så att när han var 15 fick han välja själv om han skulle fortsätta med hockeyn. Och han hoppade av direkt och slängde sig in en lackeringsbox istället och satt och målade hjälmar åt sina kompisar. Och mopeder och allt vad
skulle göras på den tiden också. Med att epa-traktorer och lite tjejer. Och så har bilen hängt med hela tiden. Just den här bilen är en Dodge Coronet 1968 med en modern bottenplatta, 2007 Charger, med all teknik, farthållare, GPS, AC, rubbet så att säga. Så jag har inte tagit framvagn och bakvagn, utan jag har tagit hela bottenplattan och ställt den gamla karossen uppe på så att säga. Så att den går som en ny bil, den gamla bilen. Det känns riktigt skoj. Jag beundrar han för att han kan inte engelska och han kan knappt skriva på svenska. Men han får ihop bilar. Och det är ju det jag tycker att för mig så jag fattar inte. Jag fattar inte hur han gör. Men han har ett tänk som jag saknar. Och jag tror han har ett tänk som många andra saknar också. Men får han en idé och får han en fix idé så ger han sig fan på att han ska göra det. Reaktionen hittills med den här bilen är väl titta under huvuden. Åh, oh, kul, de har satt in en ny motor i den. Sen tittar de in i inredningen. Vad fan har han satt in en ny inredning? Så att det är riktigt häpna, men de vet ju aldrig om att jag tagit hela bottenplattan och ställt en gammal bil uppe på nya bilen. Så det förtäller jag aldrig historien, men så det är riktigt skoj. Jag kanske fick ett mer läshuvud än vad han fick. Jag har ju noll kreativitet. Jag har noll tålmodighet. Och handlar om att läsa saker och beställa grejer och veta att vissa grejer hör ihop med den bilen. Det är nog det jag är bra på. Men du, googla på det istället på backup, för då kan man komma in på Mercury. Jag tänkte på Max kanske. Hon har försökt och så gott hon kan och lära sig allting nu då efter konstens alla regler och alla de här fördomarna vi har på tjejer som jobbar med bilar. Att de inte kan, de här gamlingarna som jag själv. När jag ringer till ett företag och en tjej som svarar, då brukar man fråga efter då försäljaren. Men här har hon svar på tal och hon kan verkligen tackla de här så kallade mamsgrisarna som ringer hit. Och du vet när jag började jobba här, då under den här perioden då jag verkligen ringde hem till mamma och grät och frågade hur fan står du ut med han? Och hon sa, ja, jag vet inte Nina, jag vet inte, svarade hon. Och jag tänkte så här, men gud, så där ska du jag aldrig ha det. Men jag tror ju att jag har det så jag också idag. Min sambo, han spelar fotboll och han brinner för sin fotboll minst lika mycket som pappa gör. Men pappa, han har så svårt att förstå hur man kan leva för någonting så. Och inte riktigt förstår att på samma sätt som han brinner för någonting så kanske folk brinner för någonting annat. Men så kommer den här mässan hem för, ja, det var i oktober förra året. Och jag kände väl när jag såg den där mässan att den där måste jag ha. Och jag brukar aldrig känna något sånt där HBR om det inte är ja, en klänning till min dotter eller ett par skor till mig själv. Så tror jag ju faktiskt inte att jag brukar känna det. Men när den mässan kom hem och pappa var i USA så ringde jag och säger att du, den här mässan, jag skulle behöva den. Nej, den får du inte köpa. Nähä. Och jag blev ju ganska paff för att jag tyckte att fan, när jag äntligen visar intresse liksom, att jag vill ha någonting så måste jag väl få köpa den. Jag köpte den här bilen i Texas och jag tänkte att det där får bli en liten grej så att vi får lite pengar till att sponsra våra egna byggen. Men det stal hon, för hon ska ha den att åka i nu, så att det var väl inte så kul, men hon lär ha någonting hon också åka i. Jag är ju ändå hans dotter, så någonstans kom vi överens om att vi delar på den här bilen. Han vill bara väl och han har det största hjärtat som någon kan ha. Och framförallt för de här bilarna, konstigt nog. Det har alltid varit så. När det blir helg, då är det alltid en bil som ska lämnas ut. Det kommer en kund, jag har en dejt. Det är så att den jobbar under veckorna och nu kommer han lång väga ifrån. Så nu måste jag ställa upp och vara på verkstaden. Ja, så har det alltid varit. Tjusningen med att bygga bilar är
designen på vissa bilar och just det här att förändrar du till exempel någonting på bilen. Och det ser jag redan när jag köper bilen. För alla bilar som jag har byggt själv och som jag har i min här kring, det är att jag har alltid en idé att vi ska förändra dem lite och göra en designändring. 50-talet har ju en otroligt vacker och hur att de byggde bilarna då med olika krusiduller och kromet. Och sen, ja, alla bilar går och gör fina med lite custom tricks. Jag skulle behöva hjälp att packa om förgasarna och sen ska vi polera bilen och fixa en omsvärm. Om 2 veckor har vi då Umeå, Wheelsnats. Och vi har väl förhoppning att vi kommer dit nu då med den här 1929-ans pickupen. Och vi ska sätta ihop den. Jag har inte haft den ute på gatan de sista 3-4 åren, så det felar lite nu. Så vi ska försöka få igång den. Kompressorn ska också linas upp igen och förgasarna fixeras. Jag måste sätta på hjulen igen på bilen, för de har jag lånat ut, så att det kommer att bli lite pysslande. Ja, herregud. Jag vet att han gör det, men ja. Ja. Förväntningarna att ta upp den här till Umeå, det blir ju riktigt skoj att se vad de tycker om det här. Det är inte så många som har gjort det här i Sverige, men det blir riktigt skoj att se vad de har att säga, så att säga. Och nu är det en bilträff till helgen, så nu måste vi åka på den. Ska du med eller? Ska man vara med familjen, då är det bara att hänga med. Annars så får man vara hemma ensam. Kvällen upp hit var en spännande tur. Vi har lite skräbroskräck och Höga Kustenbron, den var ju riktigt speciell. Och så då satt jag bredvid. Så jag hade en chaufför som skjutsade mig över den bron. Och nu när vi har kommit fram så verkar ju vädret bli bättre. Vi har haft regn hela vägen upp, men nu är det ju riktigt kul, för nu kommer ju alla bilar in här. Som besökare här på Dragonfältet så får du ju se en kulturskatt, skulle jag vilja säga. Alltså det står ju bilar för mångmiljonvärde på det här fältet. Och många av de här bilarna som kanske är 50, 60, 70 år gamla, de är som fabriksnya, därför att vi i Sverige är så otroligt duktiga på att renovera bilar. Om jag hade tänkt på det här innan jag målade, då hade jag fått en ny bil, så att säga. Så jag smält ihop dem. De är lite imponerade. De går fram till bilen och kollar så att... Ja, det är ju en schysst motor och sådär, och sen kommer de in i inredningen och säger, vad fan, de satt i en ny inredning också. Nej, det har tagit hela bottenplattan. Va? Har du tagit hela bottenplattan? Så det är riktigt fräna reaktioner, så att säga. Ja, det är en jävligt fin bil. Jag bor ju i USA, så jag ser ju en hel del sådana här, men det kryllar ju inte av dem, kan man inte påstå. Men det är alltså, på Sima ser du ju mycket som byggs som kommer ut så här då. Och det är ju väldigt superdetalj och härlig färgkombination. Allt stämmer ju perfekt. Jävligt snyggt gjort alltså. Garanterat vinnande bilen här om du har en hjärna. Finns inte i närheten någon som kommer ha en chans alltså. För han förstår det jobbet och göra en sån här grej. För hela inredningen är ju från bilen. Jag förstår inte hur man får ditt skal utanpå som nästan. Men vilket jävla jobb alltså. Vi har ju 4 sådana här nationalsträffar runt om i Sverige, men i Umeå så är det ju så att det är en folkfest. Alltså även ute på stan, inte bara här på dagen på Dragonfältet, så är det ju otroligt mycket folk i rörelse och bilar som snurrar. Folk åker ju hit från hela landet. Sen är det ju så att det är otroligt mycket fina bilar som vi faktiskt bara får se när vi kommer till Umeå. De far inte på så många andra träffar. Sen har vi en bilbedömning där vi tar fram träffens 10 finaste bilar. Folket får rösta på sin favorit. Och det är ju som jag säger, alltså, det finns inte mycket finare bilar än det här. För förr i tiden kunde man det här med design. Hej! Hej, hej! Bedömning? Ja! Man vill vara med där? Ja, då fyller du i den och så behåller du den i bilen. Ja. Och sen så kommer de att hojta till när det är dags att börja åka framåt. Ja, ja. Men ni behåller den, för de kommer att samla in dem från bilarna när man åker fram. Så ja, det blir rätt lapp till rätt bil. Det är ju det att vi får ställa oss sen nu när vi kommer upp över. Ja, det är dags att åka köa. Då har vi bara köa uppe på bedömningen då. För det här. Och då ska du ha lappen med dig så att vi vet, de får läsa innantill.
När var året vi tog fram den första gången? Ja, det är 10 år sedan. Jag tror det är 15, ja. Men jag kommer inte ihåg, men det är väl som du sa där att vi kanske ska datummärka grejerna så vi vet när man tar ut dem. Är fordonet originalrenoverat? Nej. Nej, det är inte. Domarbedömningen som vi kommer att göra nu här, det är ju egentligen för att folk ska få se bilen, de som inte orkar gå runt för det första. Och sen är det en ganska rolig grej att köra fram där, men det finns så otroligt mycket fina bilar här idag. Så att de har 10 outstanding cars och det är ju lite svårt att dra sig in, men vi vill ju ställa upp och se vad som händer. Ja, vi har fyllt i en akkurat. Ja, bra. Ordning på dig. Ja. Jag ser om pappa är lika ordning. Ja, hålla tummarna, va? Jag har inte gått i punkt och pricka om konkurrensen, men jag tror jag är ensam om ett sånt här bygge, absolut. Nervositeten, den sitter ju där, absolut, nu när man rullar fram mot bedömningen, så att säga. Var det inte en stolpe då? Jo, stämmer det. Vet du, så här var det. Depå är det en som flög in i V-stolpen. Så jag hade en jävla tur att jag klarade mig. Alltså det var bara att rulla in i garaget och börja om på nytt, så att säga. Nej, var det någon gnäll? Nej. Så jag har haft lite gjort det i vinter då, så att säga. Så jag målar nu inte gjorde jag och så, ja, nu står jag här. Helt otroligt. Jag kapar ju aldrig bottenplattan någonstans, utan istället då kapar jag upp hjulhuskanten och flyttar tillbaka den för att stämma med hjulbasen. För det var 8 cm som skilde på nya bilen mot gamla bilen. Hur gammal är du? 27? 25? 25. 25? Ja, ja, det är jävligt. Så här. Ja, jag tackar dem också. Och jag såg det i fjol i Rättvik och då var det ju patena bil och det, och då var det en stolpe. Så jag var inte säker om det var samma bil det här nu när jag ser den här, men det var helt otroligt vad fin den var. Och imponerande så en kille som har gjort den också. Han har gjort allt själv tydligen, och lacka och allt. Och det är ju det som är roligt att se när de har byggt dem själv också, att de inte bara köpt en bil och vinner med en sån, utan det är roligt att de som bygger bilen också vinner med den. Så att när det är ett eget bygge alltså. Och utan att överdriva så är det här en av Sveriges absolut mest talangfulla bilbyggare. Steven är, jag vet inte hur gammal han är, men han är inte lastgammal direkt. Men det har passerat rätt många bilar under hans verktyg allaredan, det kan jag tala om. Och det här, mina damer och herrar, är en Dodge Coronet. Men det är definitivt inte en vanlig Dodge Coronet, för här har killen fått hjärnsläpp och monterat en 68 Coronet på en 2007 Charger, eller hur? Stämmer mycket bra. Har du haft någon mardröm på natten som gör att du vaknade upp helt illusionerad och så får du den idén, eller vad hände? Nej, men jag har haft mycket bilar som sagt, och man får ju aldrig den här nybilkänslan att kunna bara hålla hjärnet och se om en gammal eller ny sån här plaströser, så att säga. Så att, men jag skulle ha haft den, vill jag ha haft den känslan, så att säga. Så att, ja, jag gjorde som jag gjorde. Ja, och då förra sommaren, då körde jag på en älg med bilen. Så att jag fick en riktig käftsmäll, så att säga. Så att det var bara rulla in bilen i verkstaden, så att säga, igen och börja på igen. Hur många timmar har du byggt ner på det här? Ja, första vändan var väl en 600 timmar och sen har vi lagt 600 till, tror jag. Hörrni, mina damer och herrar, ge Steven en jättestor applåd! Det är ett väldigt mycket större evenemang än vad jag trodde det var när vi åkte hit, och det finns från Saab till BMW och så finns det alla slagskepp från USA, så att jag är väldigt nöjd med det här. Och ja, det är som vi som kommer långt ifrån tycker jag att det skulle vara en dag till, så att jag har ju så mycket att gå och titta på nu så att jag hinner ju inte det på en dag. Så jag skulle nog föreslå att de gjorde 2 dagar utav det här också. Och nu för tillfället så går jag här och väntar på att vi ska få höra vilka är som har gått vidare på den här prisutdelningen. 10 most outstanding cars. Och nu är det ingen rangordning på något sätt, utan dessa är jämbördiga vinnare allihop. Vi säger grattis till Steven Järrud med hans Dodge Coronet 68 och 2007, får man ju säga. Stort grattis och applåder! Tack, tack. Vilken pokal i ordningen är det, Steven?
Oj, jag har tappat räkningen. Han har tappat räkningen, ja. Det är härligt. Jag tycker absolut att det var värt att åka upp hit. Det är kul att se några nya bilar och så. Och så fick jag absolut med mig ett pris. Det var det bästa. Så nej, nu ikväll är det väl cruising. Det går ryktas om att det går, det blir väldigt stopp och sådär. Men någon lite rivare kan de göra ikväll, hoppas jag. Och åker så här och måste man ju stanna ibland och för att titta på bilar, och det är inte egentligen de fina bilarna som är intressant alltjämt, utan det är de som är mest originell. Det är i alla fall min med. De är mest intressant att se på. Bilbyggarna presenteras av MTO, nybilsförsäljning, biluthyrning och verkstad. Payback Lubricants, smörjmedel för motorsport och industri. Och Meguiars. Det började väl egentligen i 15-årsåldern, jag vill säga. Det var då man såg de här stora bilarna när man åkte moppor här, och sen när man var 17 köpte min första bil. Och jag hann väl precis köpa den ungefär och ta hem den, och sen tyckte jag att nu var det dags att byta motor. Så det tror jag gjorde veckan efter, och sen har det väl nog hållit på det där, tycker jag, i hela livet. Att man gärna vill, ja, det ska byggas om. Sen har jag alltid gillat stora motorer, det ska vara, ja, man ska trimma och greja, och det var egentligen det som driver mig. Men det är det personliga, jag vill ha min egen bil helt enkelt. På den tiden var det ju stora amerikaner man höll på med. Det var, min första bil var ju en Chevelle som sagt var, som jag, och sen min nästa bil var någon Impala 65 som jag också då grejade och fixade till, och sen så blev det en cabriolet efter det, och sen höll det på så där ett bra tag innan jag var amerikaner i stort sett. Sen hade jag väl någon custom jag höll på med, och sen min första bygge kan man säga, det var ju en Hot Rod då, det var ju en A4 jag byggde. Och sen körde jag med den i rätt många år. Jag hade nog den till, åkte på utställningar och här och där och var i Europa runt, men fram till 96 tror jag, 97 innan jag sålde den. Sen har det blivit ett antal bilar efter det och roddar som jag har byggt. Om man kan få nog av att köpa bilar, ja, det kan man nog inte. Fast egentligen så finns det ju någon som talar om för när det borde vara nog. Och jag har ju en fru som säger att jag inte får ha så många bilar. Så jag måste få plats med dem, och det är ju rätt sunt förnuft. Det är liksom när man aldrig får den ena klar, utan man har 3-4 bilar som man måste göra lite, och sen när ska man köra dem då? Jag kan nog tycka att det kan bli lite för mycket, ja. Jag har ju lite bilar i ett annat garage. Det är ju en verkstad, det är ju där jag grejar med mina bilar. Här hemma har jag bilarna jag kan köra med. Och sen gillar jag ju miljön här hemma, jag gillar ju att ha det här, allt vi ser runt omkring, det är ju lite grann av den amerikanska kulturen, att säga, jukeboxar och skyltar och neon och ja, mycket av det här, det hör hemma på något vis i miljön. Och jag trivs bra här nere i garaget, så brukar jag tillbringa rätt mycket tid här också. Jag vet inte ens vad han gör i garaget, när han kan vara nere i garaget flera timmar liksom, utan att komma upp och ja, ens höra av han. Så det är väl tur att han kommer ha bilar när han kommer gå i pension och sånt sen också. För då har jag inte intresse sen, så han inte går hem och lägger sig i soffan. Jag vet ingen som har ett så stort intresse som han har just för bilar, så jag har inget så stort intresse som han har just för någonting egentligen. Hur man kan vara så
tycka bilar är så himla kul. Det är inte, jag kan inte riktigt förstå det, men det kan vara kul att ha det med. Den här vintern har jag väl hållit på med min 55-skiva rätt mycket. Och jag har en Challenger som jag håller på med också. Den är klar. 55-an är inte riktigt klar. Den skulle vara klar nu med, men det är väl egentligen där krutet har legat i den här vintern. Ja, det kan man säga. Jag har ju min 32-år då som jag hade med på Elmia och som jag även då kommer att åka till Norrtälje med och köra lite grann här runt omkring. Den har jag inte byggt själv med den bemärkelsen, utan den har jag köpt i USA som ett färdigt bygge. Och det, vad ska jag säga, jag är lika stolt för den, över den bilen också egentligen, för den är fantastiskt fin. Och så det ska jag åka runt och visa upp den också lite grann. Detta är då en Ford Dearborn. Det är en kaross som är byggd, en eftermarknadskaross som är då lite förlängd. Det är längre dörrar, längre hytt, vilket gör att det blir en betydligt behagligare och ja, du sitter bättre igen. Du har en cabriolet på den så går det att höja och sänka. Elhissar i dörrarna, eller ja, i dörrarna. Och det är en delad bakaxel, det är en Dutchman bakaxel på den här bilen, vilket gör att väghållningen naturligtvis blir rätt optimal mot vad han blir på en vanlig stel bakaxel. Sen har jag valt att ha gamla hjul på den för att få lite granna old school looken. Det hade jag inte från början, då hade jag breda hjul på den. Men jag tyckte inte det passade riktigt, utan det här ser lite trevligare ut. Egentligen skulle man ju vilja visa upp undersidan på ett bättre sätt. Det är ju svårt att göra när man kommer på en utställning. För den här bilen är lagt förmodligen mer tid på underdelet än vad det är på ovansidan. Eftersom det är mer detaljer på undersidan som är otroligt detaljerade hela vägen. Men det är bara att krypa under bilen och titta. Under huvudet ligger det då en Corvette-motor, en ZZ-motor som är lite detaljerad. Så här ser det ut. Här, det här var så här ungefär när jag köpte den. Vad jag har gjort är att lacka till lite koppor och sånt här och fått det att se lite trevligare ut. Men annars såg det ut ungefär så här från byggherren i USA. Det är en custom-firma som har byggt den här, en rodd-firma helt enkelt. Det är ett proffsbygge rakt igenom. Alla knappar här är ju då för att starta bil och lampor, dörrar, fönster, allting, så att det är ju väldigt klint byggt allting. Och ingen kan säga, tala om för dig hur din rad ska se ut. För det är ju du själv som bestämmer hur raden är. Ingen kan säga det där är inte rätt. För det är jag som bestämmer om det är rätt. Har du däremot kanske en 50, 60, 70-talare, det är klart att de ska ju se ut på ett visst sätt och de har ju en viss form. Du ändrar inte formen på det sättet som du gör på en rad, för en rad kan du liksom förvandla. Ja, fantastiskt mycket kan du göra. Du kan ju göra hur du vill. Egentligen finns inga gränser. Mamma bryr sig inte så mycket om hans bilar heller. Det är väl, har väl alltid varit mest, jaha, nu går han till garaget. Kanske inte, hon alltid tyckte var så kul när vi var mindre, men det har ju följt med hela tiden. Redan när jag träffade Thomas så var han intresserad av bilar. Men sen när han köpte sin Ford 29 så blev det väl jättemycket mer, och efter det så har det bara blivit mer och mer utav allt möjligt, och nu är det kanske lite för mycket. Idag har jag inte samma tid kan man säga, man jobbar ju mer och mer det vanliga jobbet och så vidare, och men ändå lägger jag ju fantastiskt mycket tid på mina bilar, det gör jag. Och, men tack med att kraven höjs, de bilarna man byggde för 20 år sedan, de skulle inte platsa idag, utan det har blivit mycket, mycket bättre kvalitet på sakerna. Alla våra byggen är ju ja, mycket, mycket bättre idag än de var på den tiden. Och då, det innebär att man måste ju söka mer specialister på sina områden för att få ihop det, ja, för det ska bli riktigt, riktigt bra. Ja, om man nu pratar en rod, en 30-talare, eller ja, det är ju som regel 30-40-talare, så är det ju inte mycket att åka i original. Utan sitta och skumpa där i en originalbil, det är inte riktigt min modell, utan Det ska vara lite pulver under huven och så ska det blänka, och ja, det är väl någon sjuka man har att man tycker det där är, ja, det personliga igen då, min egen bil. Du har ju Merchant Cruises som är då, eller Merchant Rodders rättare sagt, som jag har, ja, kan det vara i medlemmar där, de är rätt många, jag tror de är nog ett 30-tal roddar, det är nog kanske till och med fler förresten. Och sen har du ju då ett antal bilklubbar till ju, allt ifrån racers till vanliga bilklubbar. Så att det är en stor motorstad idag i Jönköping, helt klart. Allt ifrån att alla gamla gubbar och alla ungdomar, även många, köper nytt igen och som har, det har legat ner i många år och så börjar man igen, och så visst är det på väg upp igen, helt klart.
drivkraften är att komma ut, kanske ibland och visa upp det man har hållit på med och byggt i många år eller och få se reaktioner och så vidare. Och, ja, det är en konstig drivkraft det, men den finns där. Och vi är ju inte ensamma om den, det vet jag. Så det har alltid funnits, jag har alltid haft rodd och alltid hållit på med det. Och sen faller man ju lite grann tillbaka till det här när man höll på med sina gamla amerikanare också. Då när man höll på med att trimma sina motorer och det här. Och så det, även den typen av bil tycker jag också är väldigt roligt. Och då pratar vi muskelbilar med riktiga pulver. Nu vill jag ju, numera bygger man ju bilar som ska ha, det ska ju vara 1000 hästkrafter i en gatbil, annars är det ju inte intressant. Ja, då har vi kommit till verkstaden. Det är här vi gör, bygger bilarna kan man säga. Den bilen jag just kom med här, det är ingenting som absolut är färdigt, utan det här är det jag ska börja med. Det är ett jättebra projekt som ska bli så som jag vill ha det. Här har vi Challenger. Sitter en 572 Hemi-motor i den på någonstans 1000 hästkrafter. Den motorn är byggd i Sverige. Också en fantastisk rolig bil att åka i. Och sen har jag min 55a, min andra 55a. Som jag har kört med i stort sett i 12-13 år, men nu var det dags att renovera den. Så att jag har bytt motor och låda och hela drivlinan har jag bytt här nu, så att nu börjar jag få ihop ett. Den är startad och klar. Så bara har jag ihop kuggstångsstyrningen. Bromsarna ska dit, annars är det ja, färdigt för att ut och cruisas med. Det har ju funnits bilar alltid och konstigt nog så har det ju inte smittat av sig någonting. Min dotter hon skrev ett brev en gång som hon lämnade till mig att där man skulle beskriva sina föräldrar. Och mamma hon var väl snäll och trevlig och som kom till pappa han hade bara skrot i huvudet. För det var bara skrot i huvudet. Och det var mina gamla bilar hon menade. Men det har vi glömt nu. Min äldsta syster hon gjorde en låt om han till exempel. Om hans bilar att han alltid var i garaget och han bara hade skrot i huvudet. Ja, jag har ingen kommentar på det. Ja, det gjorde hon. Fan gick det. Ja. Tiden han lägger ner är svår att beräkna för att det är en del i hans liv. Så att det som han är mest intresserad av det är ju bilarna. Så att det kan han ju vakna med och lägga sig i tankarna med en bil. Och läser han något så är det bara biltidningar. Ja, det är hans liv. Norrtälje nästa vecka. Det ska bli jättetrevligt för jag hoppas på jättefint väder. Och så är det jätteroligt att åka dit. Jag har hört mycket om träffen men jag har aldrig varit där. Men det ska bli jätteroligt att komma dit. Det är så här också. Jag anser absolut att man ska köra med sina bilar. Jag har alltid gjort. Och det finns ju många, eller en del naturligtvis, som trailar sina bilar upp för att de ska vara så fina som möjligt när de kommer dit. Men om inte du kan köra bilen dit, då känns det inte rätt. Då, nej, då man ska köra bilen. Hela vägen dit. Denna bilen har jag tänkt att ta med till Norrtälje eftersom jag tror och tycker nog att detta är... Ja, dels är det ju min sista bil naturligtvis, eller sista, min senaste, men dels att det nog är förmodligen en av Europas absolut finaste roddar. Jag kan inte tänka mig, jag har sett mycket och haft mycket roddar, och, men det här är så fantastiskt så att där hoppas jag att folk ska tycka det är roligt att se. Så hårt. Färden från Jönköping hit upp började lite roligt. För att vi fick stanna vid Vätterleden för då hade bromsarna hängt sig. Men efter det gick väl allting rätt så okej. Men man önskar att man hade en bil med lite bättre sittkomfort och ja. Och Nela, så där åka i de här bilarna. Jag kan inte säga att hon njuter av det. Hon tycker det är bättre att åka i en ny modern bil. Nya bilar som fungerade bara till att starta och åka. Gamla bilar är jättefina att titta på, men inte annars. Bilträffar är ju alltid roliga för man träffar mycket roligt folk och det finns ju många fina bilar att titta på.
Man kan väl säga så här, klubben startades 70 och 77. Och det var en period på 70-talet där det var så jävla bråkigt ute i raggarkretsarna över hela Sverige. Och då tyckte vi i Norrtälje då att vi kan väl gå den andra vägen och visa folk och allmänheten att folk som åker amerikanska bilar kan vara schyssta människor ändå. Så vi började med en fest ute i våran klubbkåk i Göla då. Men du vet, det funkar ju inte. Det vart kaos andra året. Så då flyttade vi upp och så vart vi på flygfältet. Och sen efter det, nu har vi varit 15 år här nere på den här underbara platsen här nere, Societetsparken. Och härifrån flyttar vi aldrig. Det finns folk som kommer hit i tre generationer, va. Det är farfar, det är pappa och det är barnbarn, va. Men vi har ett genuint motor- och bilintresse, va. Det är så vi är, va. Det är väl den 13 året i rad som jag är här. Så att det här är ju tradition för mig att åka hit varje år och titta. Och så har vi bra väder så att man myser och går omkring bara och lullar och pratar med folk och får inspiration. Och så att, ja, det är en folkfest. De flesta har lagt ner 10-15 år på det här, så det är rätt imponerande. Va? Så det är väldigt enkelt att få ägarna att berätta om bilarna. Så att jag är också stammis här nu. Vi har tagit det som rutin att åka hit varje år. Och idag har jag lärt mig massor av gamla A-Forda till exempel. Va? Så det är lärorikt. Men konstruktioner är det som intresserar mig mest. Inte speciella bilmodeller, utan det är hur de har gjort olika grejer. Alltså. De här små backspeglarna tycker jag. Ja, sen är det shoppa då. Partroms som ska vara. No steps. Babyblå, det är väl snyggt. Är den här höj- och sänkbar? Det här är inte höj- och sänkbar, det tror jag. Nej, det kan man inte köra. Nej, alltså, det är trottarkant går inte alltså. Ja, men här är ingen höj- och sänkbar, det är den inte. Det tror jag inte. Det kan vara R-Ray, lite grann kan det vara, men jag tror inte det i alla fall. Och man kan säga så här att den här träffen har utvecklats sedan 70-talet kan man säga, med att det var en fin färg på bilen och det var lite andra fälgar och det var vad som gällde. Och då var det så här, finast färg vinner, va. Så därför lackade jag i Candy min bil, vet, och fick 70 priser. Men i alla fall, och så var det då, va. Idag, vet du, kan du inte komma ner hit med en bil, vet du, som är en skruv som inte är original på en originalklassare, vet du. Då ser våran jury det, va. Då är du körd. Så enkelt är det, va, för att vara etta på ballen. Men sen alltså, att komma hit va, som en ren träff, för det är en kombinerad träff och bilutställning, va. Ja, som träffbil så ser ju alla vilken enormt hög klass vi har på våra bilar, va. Men det är ju så här att det är karosslyft, så det är, de gör ju allt på bilarna idag. Egentligen är det lite sjukt. Folk tror att jag har lagt ner den nu. Ja. Men jag kan lägga den ända till, ner till gräset på mig. Ja. Men du har möjlighet att hissa upp i fallet. Ja. Vi har väl fått en sorts kvalitetsstämpel i Norrtälje. Dels har vi en vackert ställe att hålla till på. Och trivsamt. Och vi har hållit på med det här i samma grupp från klubben i, ja, nog 15-17 år tror jag vi har gått och gjort det här. Så att, ja, det är kul. Vad lägger vi in på då? Jag tycker den kan vara en 8. Vi bedömer ju skicket på bilen. Både inredning, hur det ser ut, hur rent det är, hur välrenoverat det är och hur det ser ut. Underredet, i vilket skick det är. Och motutrymme och lack och krom, och vi går igenom på om det är repet fräscht, rent, hur det är renoverat, hur det ser ut och hur det sitter fastsatt. Går ju vidare in under instrumentbrädan, ser hur elsystemet är draget, om det hänger långt ner, hur det är hopsatt det hela. Sitter det massor med fula bultskallar och fula bickoklämmer som syns väldigt tydligt, så blir det ju poängavdrag så att säga. Det här ser väldigt kul ut. Och det ser lite nytt och fräscht och modernt ut också, så att modernt och modernt i en 30-talsbil. Så det är väldigt svårt. Det kan vara en skruvskalle som är lite fel, lite porigt krom, lite dålig sydd, klätsel. Så det är inte så mycket som skiljer dem åt ofta, så det är lite tufft ibland. Det ser ju grym ut, bilen är grym. Det ser fräscht och nytt ut. Så det är skraplisterna på dörrar, mellan dörrar. Såg du skufflisten där? Så fräscht det satt. Nej, jag tycker vi sätter en 10. Hur det kommer gå för den bilen? Ja du, ingen aning. Egentligen så bryr jag mig inte så mycket. Men det är roligt för hans skull om det går bra.
Och nu, just nu så håller de på och ringer till alla som pristagare, va. Så ringer i fickan, svara för Guds skull, va, så då kanske ni får pris. Ja, jag fick ett telefonsamtal nyss som berättade att jag var en av pristagarna. Så det var bara att rulla upp till höger om scenen, sa de. Så att, det gör jag gärna. Och ja, lite sådär smånervöst nu då. Jag gissar en blå Olsen. Som vanligt så gissar alla människor alldeles fel. Alltså behåller vi prispengarna från Rydningstadsporten. Det är därför vi kan driva showen. Frågar så, hej, jag heter Thomas och jag har den och den bilen och jag tror att min bil vinner. Kanske. Träna. Kanske. Kanske. Ingen har vågat säga sin egen bil. Visst är man lite nervös när man ska åka så här från prispallet. Tänk om biljäveln inte startar här. Vad genant. Pumpa så fan. Jag vill tacka min familj för allt de har fått stå ut. Ja. Absolut. Nu vet jag dessutom vilka de andra två roddarna är som är med i den här klassen. Och det är ju inte fy skam kan jag tala om, så att här finns ingenting som är givet, utan det är fantastiskt fina bilar bägge två. Sen har vi Hot Rod-klassen som rullar in med sina läckra skapelser. Hej, jag heter Thomas Bengtsson. Jag har en Ford 32. En delbarnkaross. Ja, din bil är fin. Mm. Och din bil är fin. Och min bil är fin. Ni är jäkligt dåliga på att gissa. Så är det bara. Andra pris har gått till ingen mindre än Henrik Larsson med sin läckra skeva Coach Silver. Får pokal, du får prispengar, du får Akama t-shirt, du får blommor och du får kramas med våran kranskulla. Det är bara två som har fått en kram, alla andra har fått hångla. Då har nästa första pris det har gått till Thomas Bengtsson från Jönköping. Det är så roligt med dialekter, nu har vi fått höra dem också. Härligt. Tack snälla för att du kom. Tack snälla allihop. Och ni får underbara applåder från våran publik. Härligt. The winner takes all. Yes. Det var felfri engelska, hörde du? Det bara kom. Ja, ett annat språk. Ja. Thomas var jätteduktig. Grattis, han är bäst. Men jag fick ju i alla fall blommorna. Tack. Ja, det gick ju fantastiskt bra det här. Första pris i rodklassen. Och ja, fantastiskt roligt. Med tanke på konkurrensen. Det var två otroligt fina bilar till. Så att, skitroligt och fantastisk resa hit har varit. Fan, det är den största buckla jag har, vet du. För det. Den lär bli i garaget. Jag har ju så jävla lågt i tak, så jag får bygga en specialhylla till den. Ja, det löser vi. Bilbyggarna presenteras av MTO, nybilsförsäljning, biluthyrning och verkstad. Payback Lubricants, smörjmedel för motorsport och industri. Och Meguiars. Nu har vi kommit till Rung, ligger ungefär 2 mil utanför Enköping. Ett ställe, ja, lugnt och fridfullt. Finns gamla runminnen. Vi har till exempel, vad fan heter, gravfält. Den här kullarna som bor här uppe. Totalt finns det 7 stycken hushåll med postadresser hit då. Här håller vi på med lite bilstyling och lite smått och gott. Pappa då som är tecknare och hållit på att rita och ja, haft alla möjliga olika jobb, och det började med att
ja, han hade bilintresse och sen kom han in på och skulle rita lackdesign till Mr. Seabitch, en kille som körde för, ja, i heter det, Superstar Puss och Kram då och Camaro Cup. Och det var väl där det började och då var 7 år ungefär. Så då började man ju brena lite för med bilar och fart och tyckte det var kul. Och det tog en ordentlig sväng när vi började i skolan. När vi skulle välja gymnasielinjer. Farsan var ju utbildad målare då och på den tiden när du blev målare så ingick ju även billackering och kunde det lite grann. Så att han lärde sig lite där. Brorsan gick bilmekaniker. Och så skämtade vi lite om att det enda vi inte hade någon i familjen och det var en plåtslagare. Den vägen är man ska få egen bil. Man började ju i plugget där och efter det så började man jobba med ett och det har bara ramlat på en efter en gång. Titta, funkar. Trasig nu också. Sen hjälpte jag en kompis och byggde en BMW. Det var väl första gången han riktigt såg att jag kapade i en bil egentligen. Och då var han ju, ja, väldigt imponerad av att jag gjorde en sån pass stor operation på den. Då. Så att det är ju min idol om man säger. Och jag har ju alltid jämfört allt jag gör med honom. Samma som mina ritningar, teckningar och allting. Och aldrig känt att jag kommer upp till pappas nivå. Men ja, han har ju varit på och skällt på mig och tyckte att jag var dum då. Så pappa och jag började rita och skissa på den. Jag började bygga den bilen. Men mitt under allting tyvärr så fick han ju reda på att han hade cancer. Så att ja, de gånger jag besökte honom så var det ju bara bilen vi pratade om. För han ville inte prata om någonting annat. Och han stöttade och verkligen hängde på hela byggsvängen där. Men tyvärr så var han ju, gick han ju bort precis i samma veva som bilen var färdig. Så att han hann aldrig se bilen live. Men han är min stora inspirationskälla. Och jag är jätteglad och överlycklig rent sagt att han drog in mig i det här träsket. Lucky nu jag tänkte. Bilbyggandet för mig började 10 år sedan lite grann med baslådebyggen och lite sådär enklare i en Audi A3 jag hade. Sen så har det väl utvecklats och blivit till en lite högre nivå och börja med en A4 istället då, som jag fortfarande bygger på. Skillnaden där är väl att har jag byggt en bil så kan inte jag ställa mig och riva den och bygga om den. Jag har jättesvårt för det. Henke däremot är ju tvärsom. Han har ju byggt om samma bil som sagt var fast han har varit kanonfin. Plockar hur mycket priser som helst. Alla vet vem det är och den sticker ut. Och, alltså kanonbyggen. Ändå så har han tagit in en vintern därpå, rivit isär den och byggt ett nytt bygge som har gått hem lika bra. Han är ju inte rädd killen. Nu då fanns det inte så mycket andra mer idéer tyckte han kvar att göra på Audin mer än att sätta kapen in och göra en pickup då. Och kapan var väl inte så svårt. Det var liksom, Rilla hade ju varit med och hjälpt att rita på den och sånt där. Anledningen till att jag kopplade ner Audi och sånt där, det var för att ha någonting som ingen annan hade. Och liksom bygga efter eget huvud och tänka och bygga först i 2-sits i kombi. Det var ju inte så många som hade då, förutom racebilar och sånt där. Men, och sen så var det ju, en anledning var 2-sits och byggde vi ner den till pickis också för Audi har ju inte byggt någon pickis än. Så då har vi byggt en egen variant, så som vi tycker den ska vara. Och sen så att den blev så nära som den blev som han ritade så var det väl mycket hans förtjänst. Så här efteråt var det ju jätteroligt. Mer anledning till att jag bygger om den är att det är så mycket förberett på den redan. Så allting är ju klart. Jag kan ju vända bult på bilen och allting då. Jag vet ju hur den funkar och allt sånt där. Ska jag börja på en ny bil så då är ju köpa en ny bil. Börja om från början helt med den då. Mot den här som det redan sitter, allting är förberett, bromsar, motutrymme, allting då. Att vara tillsammans med en bilbyggare, det funkar ganska bra, tror jag. Genom att man är intresserad själv och är med mycket i garaget och vill lära sig och bygga lite själv på sidan om. Så det funkar ganska bra, men ibland blir det lite för mycket. Man får kompromissa lite, tror jag, i förhållanden när man håller på att bygga bil, tror jag. Ena stunden får han väl vara ute lite längre och andra dagen får han väl vara inne och umgås lite kanske och hitta på någonting tillsammans. Kommer du liksom i bara, du måste köpa. Det är så härligt grej. Anledningen är att jag kapar om den här, det är att han är så liten. Jag använder ju bilen. Jag har kört den säkert 4000 mil. Sen har jag varit färdig som pickis då. Och körs överallt och grusväg och där och bo på landet och jag är inte direkt rädd om bilen heller så det är till för användas. Nej, det bästa med Henke är att han är så jäkla spontan och han är inte rädd för att säga vad han tycker och tänker och göra det han känner för. Och just att han använder pickisen och
Jag har sett Pickisen många gånger det här året och åkt på fyrhjulsställ, och det är det jag tycker är så jävla härligt med Henke. Att han verkligen använder bilen och gasar ur den totalt. Jag säger det, vill du banta, bygg bil. 10 kilo är det alltså. Inte bra. Samarbetet med Rille började vi väl, ja, det är väl många år sedan, började åka med på utställningar ihop. Och sen vart det mer och mer att han håller på mycket med plåtarbeten och sånt där, och jag håller på med tre och sånt där, och börjar byta lite tjänster, och sen har det blivit mer och mer. Jag har ju jättestor nytta av honom. Du bara sätta honom på sidan, han går mot lådan. De är riktigt tajta. De är härliga båda två. I alla fall tillsammans. Gör det du? Men vilka bitar var det, hade du passat ut då? Vilka var det alla de här nu? Du hade ju en hel uppsjö. Ja, går ju här nere rätt så mycket, i och med att man bor så här då, så håller man ju koll på det. Man kan egentligen inte jämföra det här med 10-15 år tillbaks med de här privatbyggda grejerna. De gör ju otroliga grejer numera. Sen att har ju även firmor fått upp ögonen fört och så. Så de blir lite hjälpta av det. Det är ju en rätt så dyr hobby. Med jordkabeln som är i vägen? Ja. Den var ju bara koppla ur och sen... Ja, vi borrar den här. Ja, vi drar ut den på andra sidan där istället. Sidan. Mm. Då får vi bort den framifrån där. Ja, så har du svart och rött på båda sidorna från batterierna. Och högtalarkabeln drar jag ner där, det är ju inga problem. Själva bilen i sig är ju en V50 då, en 2006. Och jag har ju då tagit bort kompletta fronten på den, tagit bort den, satt dit en C30 2012 front. Där framskärmarna då är ombyggda för att passa ihop med, ja, med själva karossen på V50. Och gjort en insänkt gäll på den på sidan som går ut på dörren, och ja, själva linjen på den försvinner bort i väcket på dörren. Och då vill jag inte bara ha en infällning, utan jag, oftast när jag gör något så vill jag ha mening med varför den finns där och att den går ut och i någon linje eller att den ser naturligt ut. Sen, ja, om det blev det eller inte, jag är ganska nöjd med det i alla fall, och gjorde då den gällen. Men lät den fortsätta ut på dörren så att den går upp i rundningen på själva karossen, och där försvinner den bort i intet. Huven har vi gjort om då för att få lite mer, för den är helt plan i original, så att där har jag tagit själva mittbulan från en V70 2010. Jag har tagit själva bulan mitt på det och ja, gjort en förhöjning på huven, inte sagt. Sen är han ju då svag skärmbräda både fram och bak. Det är väl ungefär en 3 cm per sida då. Det skulle ju vara så mycket som möjligt av C30 som fanns kvar på bilen, men det blev lite svårt med alla linjer då. Med C30 har ju plastskärmar egentligen på, ja, själva skärmkanten, och det gick inte ihop med bilen. Så att det fick bli plåt, och då fick jag bygga om kjolarna därefter också. Så att då blev det skarvat original V50 och C30 kjolar som är ihopsatta. Baksätfången vill jag göra något unikt också då. Så att då blev det först, ja, V50s facelift-stötfångare. Hopskarvad med V60 då nere i del med deras R-diffus bak till. Speglar ombyggda också. Det är ju V60 ihopsatt med V50 speglar. Sen är dörrlister borttagna så att den är rensad ganska slät efter hela sidorna då. Sen en tillbehörsving som sitter på bakluckan. Det är väl det enda jag köpt färdigt, om man säger. Resten har jag byggt eller konstruerat. Så här är ju bygget än så länge nu då. Vi har fått dit baslådan med 2 stycken 10. Och toppskiva har vi fått dit nu med belyspexer då och slutstegarna. Och sista steget här nu då, vi ska försöka komma på lösning, det är hur vi ska placera 6-halvorna och få in det på sidostyckena här nu då. Och klä om i samma vinyl så att vi får samma enhetliga färg på allting. Sen får jag ha lite problem med hur vi ska göra, om jag ska lacka mer detaljer bak eller om det blir mer att klä. Det är det som inte är bestämt ännu, men det mesta brukar ge sig med, ja, efter byggets gång. Vallåkra, det är ju bara några veckor bort, och det finns en hel del att göra kvar på bilen. Då. Det är, jag ska få dit allting som är inte påmonterat på bilen än så länge. Jag ska klä om en hel del, hade jag tänkt, som jag, ja, hoppas jag ska hinna med allting och få dit det. Och sen är det väl allmänt gå över allting, bara kolla att jag inte har missat någonting och putsa upp allting. För det är, hur den är så, det är en Volvo, och Vallåkra är ju först och främst en Volvo-träff. Fast det börjar bli mer och mer märken där med, men det är det som är huvudmålet i år då. Så att det finns att göra. Så jag vet vad jag ska göra den här semestern. Det är perfekt det. Ja, sen sist då så har vi ju monterat ihop då de sista grejerna på bilen.
Vi har fixat till nya sidor bak då i bakluckorna som är omklädda och ombyggda. Men inte utan problem som vanligt. Då blev vi dubbla klädslar bak vi fick göra som med allting annat på den här bilen. Att allt måste göras två gånger tydligen. Resan ner gick ju faktiskt smidigt och bra. Vi hade tur med vädret och plus att det flöt på hela tiden. Det var inte allt för mycket trafik så att det blev en trevlig roadtrip som vanligt. Sen är det putsa och gnida och försöka få ordning på allting inför rampbedömningen som är 11:30 tror jag den skulle vara. Så att det ska bli kul att gå runt sen och se ännu mer vad som kommer ramla in under dagen. För att det här just nu så är det ju en del då som var som parkerade hit bilarna igår redan. Så att det är väl de som har stått än och nu håller vi på att frysa på här under dagen med en massa andra bilar så att det kommer finnas mycket att titta på. Vallåkerträffen är alltså Skandinaviens största träff för ombyggda Volvo och europeiska bilar i botten. Som nu är inne på sitt 33:e år. Och vi gör detta här ute på Enotolins flygplats precis utanför Vallåkers samhälle och Landskrona i södra Sverige. Och lördagen har inleds med en hot rod-parad där vi har haft ungefär 65 hot rods på plats. Och här under lunchtid så har det rullat in ett hundratal veteranlastbilar som fyller flygrakan. När vi tittar på bedömningen här under lördagen så är det alltså bilar som står i klubbmontrar eller i företagsmontrar. Och de måste då visa ett eget intresse att komma fram till juryrampen för bedömning. För området är alltså 170 000 kvadratmeter stort. Så vi har ingen möjlighet att kontrollera bilarna om inte man själv är intresserad. Och då sållar man ut lite agnarna från vetet idag lördag. Plåtarbete och karosseri har vi gjort allting själv. Vi har haft lite hjälp med slipningen efteråt där som var kanon för att man blev ganska blind i händerna efter ett tag. Så att det är bra att ha en till som kliver in. Så det var en kille som heter Alex som har varit med och hjälpt till där. Sen snickerierna i bilen så är det ju Henke Andersson, en kille som har varit med och gjort allting som är trollkonstnär eller träarbete. Så att då är det ingen rätt jag håller på, det vet jag han gör. Mycket som också kan förblinda en är ju pengarna man behöver plöja ner i ett sånt här bygge. Kan du beräkna ungefär hur mycket du har lagt på bygget? Det vågar man inte göra. Vi tittar mycket på finish, kreativitet och såklart helheten. Det ska vara en röd tråd genom hela bygget. De var väl nöjda med det hur jag presenterar och allmänt bilen i sig lät det som på dem. Men det är väldigt svårt att veta vad de tycker och tänker egentligen. De är stoneface oftast. De kan flina och sen har de dömt ut den totalt ändå. Om det är 365 dagar på året så har jag i alla fall varit 300 dagar om året i garaget och hållit på med den här bilen. Jag vet inte hur jag har motiverat mig egentligen, men jag tycker det är kul. Även fast kanske 80% är jävligt slitigt bara, det är bara jobb. Men har man siktet inställt så man får verkligen tillbaka så mycket efter allt det slitet. Bara att folk kommer fram och ser reaktionen på folk, att de blir imponerade och kommer fram och säger till mig att det är bra ju att de uppskattar det liksom. Topp 10 i Sveriges häftigaste Volvo och sånt, då är det ju någonting jag har drömt om. Så vi får se hur det går, men jag hoppas och jag har gjort det jag kunnat, så vi får se hur långt det räcker. Det är ombyggda bilar som är grunden i detta. Och det är därför man vallfärdar till Vallåkra för att visa sina skapelser som man gjort under vinterhalvåret. Vinna priser som Sveriges häftigaste Volvo, Best in Show. Och det är ju fantastiska mästerverk killarna har gjort. Alltså vissa killar har ju jobbat i flera år. Hundratals, kanske ibland tusentals timmar. Att jag som tjej håller på är lite roligt därför att det är... Man slår sig in i en... miljö där det är som är väldigt mansdominerad. Så det är roligt att kunna slå sig fram där med sin rosa bil.
Rosa är absolut en tjejfärg, men även en färg som killar kan ha också. Det är inte grisrosa och det är inte för seriöst, utan det här är en färg som passar mig. Vi i Svenska Bilstolförbundet är här på Vallåkra för att hålla tävlingar i MASQ, som är spela fint i bil. Få bilen att låta som en ren konsertupplevelse. Vi är även här för att hålla DB Drag Bass Race-tävlingar som är del av spela högt, där bilen ska låta så mycket i olika klasser fram och tillbaka. 179,6 decibel spelar han, och micken som ligger... För mig betyder det jättemycket. Jag har ju varit med i väldigt många år. Jag startade detta 1996, började jag tävla. Och Vallåkra tycker jag är roligt, för det är mycket folk som är här. Det är mycket bilar att titta på, så hit försöker man ta sig nästan varje år. Det är ett jättetrevligt och roligt evenemang att vara på. Och det här bygget har ju spårat ur, som sagt, så det är inte så mycket biljul kvar. Det är mest en siffra som man jagar hela tiden. Bilarna som kommer imorgon står i Show and Shine Area, har anmält sig via tidningen Bilsport och hemsidan med bilder på bilen. Och där bedömer då juryn under hela söndagen i olika klasser fram de bästa bilarna. Nu har jag varit och tittat på bilen här och jag har fått en lapp på rutan, och det är väl första gången man är glad att få en lapp på rutan då, så att det inte är några tråkiga p-böter eller liknande. Och lappen innebär ju då att jag är uttagen till antingen första, andra eller tredje pris i förmodligen min klass då, men kanske även i Sveriges häftigaste Volvo. Kommer linas upp efter flygrakan i de olika grupperna man tillhör. Sen kommer domarna och juryn här plocka fram grupp för grupp, så man får åka fram då och veta vilken plats man hamnar på. Postar du på vad du tycker är häftigt i raden här, inte din egen. Nej, då, det är det. Utan best in show sen då, sen de som på andra sidan Och sen ditt namn där, och lämnar du till någon jurygubbe så samlar vi in dem. Kanon. Hamnar bland de 10 bästa, anser jag, var jättekul och kanonbra. Jag är nöjd med det, för konkurrensen som sagt är ju kanonfin på bilar rent som har blivit uttagna. Och det var väl ungefär, det fanns väl några till jag tyckte kunde ha kommit upp, men bilarna som är här nu, det är hård konkurrens. Prisvinnarna från Vallåkra 2015 alltså kommer att rulla förbi här. Sitter några trallar här? Hedande tredjeplats har vi Henrik Karlsson från Örebro med en Volvo CX90. Kanon. Vi har en andra pristagare som heter Erik Ytterland från Falun, Volvo V70. Segaren i den här klassen heter Rickard Kindvall, kommer från Bålsta i en Volvo V50. Grattis. Tack som fan. Den satt väl bra? Fan vad roligt. Ska jag sitta kvar nu? Varsågod nu, får du hänga upp det där i garaget. Tack som fan. Bra jobbat. Det är namnet Simon Olsson från Staffanstorp i en Volvo 740. Tack som 740. Fan. Efter den här vinterns byggande och allt jävla strul så... Klockrent. Men med tanke på, som sagt, allting har ju liksom strulat hela jävla vintern med bygget. Jag var ju på väg att sälja bilen innan jag är med. Och sen lyckas nu få ihop allt då. Sporrar från polare och brorsan och allihopa så... Kommer hit och äntligen får köra på mitten igen. Det var så jävla många år sedan. Men det är skitkul. Men är det klart det? Nej, det är det inte, men jag tror inte jag har någon större chans där, så, men inte först i alla fall. Kan jag alltid hoppas, men det, nej, det är enormt, det känns skitbra. Och det är jättemanligt att gråta. En andra pristagare har vi också i Sveriges häftigaste Volvo. Han heter Rickard Kindvall från Bålsta i en Volvo V50. En god applåd till vår tvåa Rickard Kindvall från Båsta i sin Volvo V50. Den är nära nu. Ja, vi väntar ju alla spänning på Grattis. Tack. Sveriges häftigaste Volvo 2015 på Vallåkra-träffen är en Volvo Amazon med en ägare som heter Anders Fransson.
Ronjo! Det är en jävla nervositet och man hoppas ju, men jag var inte säker för det är många fina bilar och så. Så det känns väldigt roligt och, att man att det går vägen även fast det finns så många fler. Det här är ett pris jag har kämpat för, så när priset väl kommer så det blir bara skönt, man blir nöjd. Tvåa i Sveriges häftigaste Volvo. Och grym känsla att komma dit och känner mig stolt att kunna hamna så pass nära efter ett kanonbygge som Amazonen är. Så att, jag är jätteglad, det har varit en kanonhelg. Mycket bra folk, mycket bra respons. Så att, det finns väl inget att klaga på egentligen. Lite mycket blåst kanske. Bilbyggarna presenteras av MTO, nybilsförsäljning, biluthyrning och verkstad. Payback Lubricants, smörjmedel för motorsport och industri. Och Meguiars. Ja, bilintresse det har man ju haft ända sedan en liten grabb. Alltid gillar jänkar och sånt där, men har aldrig blivit att jag hade någon jänkar i Sverige. Men jag började bygga en sån här då, en hot rod hemma i Sverige. Och den, jag bestämde mig för att åka hit och då sålde jag den innan jag varit färdig. Nej, och sen då så var det läger att åka. En god vän till mig hjälpte mig med jobb på östkusten. Och då åkte jag och under tiden jag var där så träffade jag en av grabbarna som jobbar på Boyds då. Och då passade jag på frågan om de hade någonting eftersom jag visste att det var många svenskar som jobbade där redan innan då, om jag säger, tidigare. Och han sa, ja, hör av dig när du tycker det är läge, och då gjorde jag det lite senare på året och så började jag där då. Och Boyd då bygger hotrodbilar då som hög kvalitet och väldigt dyra bilar. Och det är väl inte egentligen därför jag började, men det var ju som ett häftigt ställe om man säger så att börja på. Det är ju det bästa man kan göra, att jobba med sin hobby. Men för mig personligen så var det nästan så att det var som för mycket. Och då var det ingenting så här på hobbysidan, utan man var i princip trött på det när man kom hem. Så var det under lång tid. Och sen nu, det sista jobbet jag har nu som är på en firma som heter All American Racers. Tidigare har vi gjort bilar där då, en del racerbilar och sånt där. Men nu är det ingenting sånt. Nu är jag inte bilbyggare om man säger så på dagarna. Utan då blir det sånt här på helger och kvällar. Så att det är ju bra att man har fått igen hobbyn om man så säger. Men ändå så hade jag ju jänkare här och lite kul bilar. 55 skever och någon Galaxy och några Corvette har jag haft och sådär. Och så sen har jag kommit in på 32 då, som är den klassiska hotrodden. Så den är ju shoppad en hel del, ungefär 4 tum, 100 mm. Vilket gör den ser mycket fräckare ut, tycker jag då. Sen har vi ju naturligtvis den som de kallar konsummotorn då, men det är ju en småblock skeva, en 327. Och så har jag satt en automatlåda bakom då, med överväxel. Ford 9 tums bakaxel med trumbromsar. American Racing hjul. Ja, baklysna är Pontiac. Inte svämmorslucka utan jag kör med skuff då, som jag tycker är lika bra. Då kommer jag använda bilen på ett annat sätt. Eftersom jag jobbar med en del svenskar då, på de ställen jag har varit, så känner man ju att amerikanerna tycker att det är bra killar om man säger så. De har bra rykte
och gör bra jobb och de är plikttrogen och allt det här. Alltså man är van från, i alla fall jag var van från i Sverige. Och det där har jag märkt också. De vet ju egentligen inte vad Sverige är. Det är utan Sverige, det är Schweiz och Skandinavien. Det är vad de vet. Och då Sverige är ju en del av Skandinavien. Så att de vet inte, gemene man tror jag inte vet vad en svensk är för någonting. Så det är en svensk arbetare. Men de jag har kommit i kontakt med, de har ju jobbat med svenskar och känner en del svenskar. Så de är ju positiva till svenskar, det är helt klart. First of all, I'm just going to say huge respect for him because, you know, I've worked with quite a few when I was working at Boyd's. I was lucky enough to have a few that worked here at Foos Design. And what I love about the Swedes is, you know, I may have an idea in my head of what I want to build. I can sketch it, put it in front of them and say, okay, this is what I want to build. They get to add their 10% and they build something that's 200% better than whatever I wanted. And, you know, it's craftsmanship and quality and that type of builder that I love working with makes my job easy. If we talk about Pelle, what can you say about him? He looks like Drew Carey. But no, Pelle was great to work with. I worked with him at Boyd's and you know, he did a lot of chassis work for us and also helped me a lot on the Roadstar, building a lot of the billet pieces, the grill, and you know, just an amazing craftsman and fabricator. Ja, när jag började då på Boyd's då, så visste jag ju själv egentligen inte hur det gick till i själva bilbyggandet som sådant. Och speciellt hot rods. Jag menar, man har väl sett hur en Volvo sätts ihop och sånt där. Men just det här var hot rod byggande, det känner jag ju inte till mer än det man har gjort själv hemma. Och så på hobbybasis. Men, och tekniken då, det är ju att man bygger ett chassi, man monterar på kaross och alla tillbehör som styrning och bromsar och motor, låda, bak och framvagn. Eventuellt skärmar och huv och så man bygger i princip bilen klart. Utom då, det är ingen finish på grejerna utan då tar man ju isär allting när allting är klart och så. Här är iväg för lackering, krom. Och hopsättning och så sen blir det ju då inredning och slutmontering. Den vägen av byggandet, den som sagt kände inte jag till, men den har jag ju lärt mig här. Och sen var jag också på ett ställe där vi byggde då prototypbilar. Ja, det blir en helt låtsasbil alltså, den är fullskalig men det är bara lera, alltså lera under lackeringen. Det är en lermodell helt enkelt som man har målat. Så det ser ut som en perfekt bil då. Men även då gjorde vi också nyckelfärdiga som man kunde köra med då. Vi har en väldigt bra grej som vi har just här då. Som är svängningsfilen som är mittemellan filerna då, så att det är bara backa ut och ställa sig mitt i gatan i princip och vänta tills det är klart. De här mellan de gula linjerna. Och så är det ju såklart mycket mera trafik då. Men det funkar bra. Ja, det här med framtiden här, det har man ju, det funderar man ju ganska mycket på. Det är både och, jag menar här är det jättehärligt att bo och allting, det är väldigt lätt att bo här när man har sol och värme för att jämna. Nästan så att det är svårare på något sätt att flytta hem än vad det var att flytta hit. Jag vet inte om det är därför att man är äldre eller vad det är, men det känns ju som inte att man ska flytta hem och jobba i alla fall. Jag har ju syskon hemma i Sverige och det drar ju. När man blir äldre då skulle jag tro att då vill man ha den, ja, de nära sig. Och, men det, jag vet inte, det, jag kan inte säga hur man ska göra. Så det, ena dagen när man ser, andra dagen när man så. Samtidigt så
Jag känner mig inte som en amerikanare, jag känner mig som en svensk fortfarande. Det kommer jag aldrig att ändra mig, tror jag. Jag menar, har jag varit här i 20-någonting år så borde man ju nästan ha känt så. Den dagen det blir dags för att pensionera sig, det är då man får ta det riktiga beslutet att antingen bo här eller Sverige eller båda och. Det vore ju naturligtvis det bästa. Sen är ju frågan om man ska vara en längre tid här eller en längre tid i Sverige. Det är väl antagligen så det kommer att bli, tror jag, att man alternerar mellan Sverige och här. Jag har ju brorsan i Eskilstuna och han och jag är ganska nära nu då. Man blir närmare och närmare med ju äldre man blir. Ja, jag vet att ni har äpplen i Sverige, men här kör jag med apelsiner. Det tycker jag är lite bättre. Och tyvärr är de lite omogen nu, så att de går inte riktigt att äta. Och sen vet jag att ni har talgoxar, men jag har ju kolibri, så jag har en kolibrimatare här då. Så kommer de hit och stoppar in näbben här då, så dricker de det här sockervattnet. Nästa stopp på den här lilla resan ni kommer att få göra, det blir till Erik på Scandinavian Street Rods. Och Erik har ju också varit här i många år och byggt hot rod-bilar och racerbilar. Och hans verkstad ligger borta i City of Orange, som är cirka halvtimmes bilkörning härifrån. Hej, jag heter Erik Hansson. Jag flyttade hit till Kalifornien 2001 och började bygga hot rods och bilar. Och sen 2012 så bor jag här i Orange och har byggt min nya verkstad bakom mig här som bedriver min verksamhet just nu. First time I saw you and your smiling face. För mig började bilintresset när jag var liten. Fyllde år så fick jag leksaksbilar och tyckte det var kul, tror jag. Sen när jag var 12 så byggde jag min första go-kart. Och plogade upp en jordbana på gården hemma som vi körde runt. Och sen så byggde jag någon go-kart åt mina kompisar. Så var helt plötsligt 2-3 stycken som körde. Och det fortsatte hela tiden. Och när jag var 17 så fick jag en gammal Popular Anglia utav en släkting som hade stått ute som jag renoverade. Och fick ihop och lackade, så den var precis klar när jag hade fått körkort när jag var 18. Sen har jag bara hållit på och byggt bilar, fixat. Sen så fortsatte jag att laga bilar och måla bilar. Men så köpte jag en gammal rostig Ford 32 ram en gång. Som var så dålig så att den måste lagas så mycket. Så att när jag har lagat den så att det här går att göra nya ramskenor. Så började jag göra ramskenor och sen där så telefonen ringt. Jag tycker det är roligt att åka med gamla grejer, för det är liksom hot roddings ursprung och sidventilar och A-Ford-motorer. Så här är en trimmad sidventilsmotor jag tänkte åka med. Och bromsar cirka 600 hästar med kompressor på den. Så om den håller ihop så borde vi kunna attackera rekordet ganska bra, tror vi. Så för att göra bilen mer lättarbetad så har jag ju karossen som på en funny car. Så vi kan lyfta upp den och så står den öppen så där. Så vi kan komma åt och jobba med den. Jag har två söner, Anders och Karl.
Anders var 6 ungefär när vi bodde i Sverige, så byggde jag den här midgetbilen åt honom. På 50-60-talet så hade de midget racing här i Amerika. De körde på ovala banor med bilar som var nedskalade från fullskaliga bilar som deras pappa hade då. Titta på bilder, och så byggde jag den här från början. Den gjorde från platt plåt, kuppad och lackerad på den fin. Så nu sitter den 5,5 hästars Honda-motor i, så den går rätt så bra. Efter att jag håller på med bilar byggt där i Sverige och började handla grejer från Amerika, så såg man ju att det såg kul ut och vädret var bra. Det började känna lite folk här, så det var ju spännande. Så vi hyrde en kondo i Huntington Harbor utav en bekant. Och stannade där i 2,5-3 månader. Hyrde in mig i ett garage hos några gubbar uppe i Irvindale. Och satte ihop 2 karosser där. Och ett så kallt speed shop, för nya rosterkarossen hade kommit ut. Och de som tillverkade dem hann inte med att montera dem, så att jag monterade sådana karosser. Sen åkte vi hem till Sverige och kom tillbaka i en snöstorm. Det var ju lite kallt då, men vi jobbade på. Men så ringde de igen från SoCal Speed Shop i april och ville ha fler karosser. Så åkte jag över en månad då och satte ihop några stycken till. Så jag fick ett 2 års visum, och när de 2 har gått så ansökte de om ett nytt visum. Med att vi fick visa att vi hade faktiskt ökat handeln mellan länderna. Och under den tiden så sökte min fru för grönkort, eftersom hon är sjuksköterska då. Det var behovet av sjuksköterskor här i Amerika då. Så efter 6 år så lyckades vi få grönkort, och det tog lång tid i väntan där. När jag flyttade hit till Amerika då var jag tvungen att starta en firma, ett aktiebolag, för att få mitt uppehållstillstånd. Och det var ju spännande, och av ren tillfällighet så hyrde vi en lokal i Huntington Beach. Visste inte var Chip höll till eller de andra heller. Och det var liksom meckat för hotrodding. Många firmer runt omkring där. Så började sätta ihop ramar och sätta ihop karosser som är vanligt då. Och snart nog så fick jag en order från Chip att bygga ett chassi åt honom till en bil han skulle ha själv. Han kallar den för P32. Det är en 32 roser som ser ut som en flygmaskin i nosen, har en Lincoln V12 i. Så den byggde vi i ramen, eller chassit och karossen till den. Så ja, han var nöjd då. Vi hade kul och kom bra överens. Eric is an amazing talent as well, and so knowledgeable about the older cars, and you know, really is a true American hot rodder. He knows what parts go where, and he's actually got a couple of my cars at his place right now that we've been working on together for a few years. And he knows exactly which parts are going to make this car cool and what to do with it. And just a true, shall we say, American artist, you know, building hot rods here in America. För några månader sedan så köpte Chip Foos en original 32 av 5-fönsters Ford. Och han ville ha ett gammaldags chassi som passade bilen. Han tänker väl sätta in i kompressormatad sidventilsmotor. Men det skulle vara gammaldags alltsammans, med originaldroppad framaxeln, gammal quick change axel och så vidare. Och jag har gjort några stycken sådana chassin som jag har förstärkt på olika vis, som faktiskt ser original ut, som om Henry Ford skulle ha gjort det. Det är liksom vår målsättning då. Och Chip tyckte att det verkade bra, så att vi håller på här några veckor då. Satt ihop den här, så den är strax klar. Tiden att bygga en sån här racerbil från början till slut utan lack och där då. Det är i vart fall 1000 timmar, det går nog på mer. Innan det är färdigt, så det är ganska omfattande. Kunderna vi jobbar åt, det är ju entusiaster allihop. Vanliga människor och en del rika människor. Det är ingen större skillnad på deras önskan. Faktiskt en del som designers och konstnärer och så vidare som har den estetiska känslan med grejerna. Det är ju det handlar om, att få stil på det med gamla grejer och kanske enkla medel. Sen finns det ju många stilar och arter utav det vi håller på med. Det är så individuellt, det är kanske det som gör den här hobbyn, den här verksamheten, spännande då. Det är bara att försöka producera kvalitet. Så det finns kanske större, det fanns ett stort, mycket större behov här. I början var det mycket som helst. Vi satt ju mest ihop karosser och rullande chassin. Men efter den ekonomiska krisen kom så har det dalat en hel del. Men vi har fortfarande fullt upp. Det är alltid 1 eller 2 väntetid på mina jobb då. Min pappa lägger ner nästan för mycket tid i garaget. Han är nästan 60 och han jobbar 14-16 timmar om dagen när han vill. Han har alltid varit där ute. Jag satt nog som en 2-åring och såg på honom när han hållde på ute i verkstaden. Det var så han
tog efter mig. Min lillebrors intresse för bilar är stort sett som min, inte något vidare. Vi ser mer på Erik, han har tagit stort sett allt och lämnat något, inget för oss. Ja, det är intressant att vi inte är så här stort bilintresserade för att vi har ju allt runt oss för att vara det, men för någon orsak så tycker vi mer om teknologi och datorer och sånt. Den ska bli ett likadant chassi som chip till en annan gubbe. Det står på kö sådana här gamla grejer. Här i trailern står vår andra racerbil som vi byggde först då, Bellytank. Den är gjord av en bensintank från P38 Lightning. De är hängande under karossen eller under flygplanet när de skulle flyga långt bort. Så de började gubbarna på 50-talet att bygga racerbilar utav. Så det här är faktiskt en gammal original Bellytank som var racerbil på 50-talet. Snabbast har kört till 229,8 miles. Motorn vi sitter i just nu är en trimmad A-Ford-motor. 1930 A-Ford block med Volvo 16 ventilers topp på. Och jag har bromsat cirka 700 hästar, lite drygt 700 hästar ur den. När man har fått ihop bilen då för ett race och man har alla jobb man har gjort kommer och står på startlinjen och starten säger att nu är banan din. Det är en ganska skön känsla. Jag måste säga, det finns ingenting i vägen. Det är rakt, inga hinder någonstans. Det är bara att dra på och köra så fort det någonsin kan. Min mamma kör bil nu, men det gjorde hon inte i början. Det började stort sett bara för några år sedan när vi började göra Land Speed Racing uppe i El Mirage och Bonneville. Riktigt intressant. Det var första gången jag fick se min egen morsa köra bil på så vis. Hon är som vanligt fin, försiktig tjej så där. Och nu sitter hon och kör fort. Det var något helt annat. Coolaste morsan i området. Ja, det är min frus hatråd. Den står mest nu för tiden. Vi har inte haft tid att åka så mycket. Vi kör mest racing. Men han är kul. Gammaldags, helt och hållet. Quick change, flathead V8. Lite trimmat. En speciell fyrväxlad aluminiumväxtlåda från fransk sportbil som heter Komet. När man åker på det här viset i värme nu i nästan november så känns ju svenska vintern och kylan och snön ganska långt avlägsen. Faktum är att man tänker aldrig på det längre, man blir väldigt fort bortskämd. Bilbyggarna presenteras av MTO, nybilsförsäljning, biluthyrning och verkstad. Payback Lubricants, smörjmedel för motorsport och industri. Och Meguiars. Valdemar är en och en halv timmars bilväg från Orange County, lite mer inland, mot towards San Diego till va. Och vi slipper ju smoggen här ute i alla fall va. Det är ju rätt bra, det har ju gått att andas nu i 30 år va, nu är det färdigt va. Honey,
Mitt bilbyggande var hemma i Sverige på 70-talet, höll på med motorcyklar och bilar, va? Höll jag på hela tiden, jag hade min egen verkstad. Va? Sen läste man sina tidningar, ibland gjorde man drömmarna för Amerika, så åkte man hit några gånger. Sen började med att komma hit och titta på bilar och motorcyklar på utställningar och så. Va? Sen fick jag jobb hos Boyd Carrington, fick jag 86, flyttade jag hit. Så det började jobba som billackerare och höll på med Ferraris och honom. Va? Lönen var ju inte hög precis, va? Så var vi 8 stycken som bodde i ett hus, gjorde vi. Man hyrde ett litet rum i hörnet. Va? Så skaffade man lägenhet och sen blev man ju tillsammans och gifte man sig och så fick man grönkort och det ena efter det andra. Va? Och sen öppnade jag eget till slut. Va? Sen då höll jag bara på med Ferraris. För 7 år fick jag kontrakt med dem. Va? Och så det tog ju slut. Va? Sen började jag med det här med truckar och vänar och allt det här med motortidningarna här i USA. Va? Så gjorde jag bilar åt Hot Rod Magazine och Trucking Magazine, Sport Truck Magazine och Motorcycle Magazine, Easy Rider gjorde jag motorcyklar till. Va? Så det har varit en hel del under åren, va? Så man har ju varit där nu i 30 år. Va? Den här 57-an har jag byggt åt en kund, var där jag jobbade i Anaheim, va? På ett hot rod firma. Och då har jag gjort hela motorrummet, här, allt ihop i plåt. Va? Och sen har jag gjort nytt golv i bilen och så gjorde jag en helt ny huv till den. Va? För 57-an har ju de här bolletterna på huven. Va? Där gjorde jag huven till den bilen. Va? Sen gjort en helt ny konsol och instrumentpanel gjorde jag här. Va? Tog jag från en 56a skevattruck. Va? Tog vi den från. Va? Det här är ju en DeLorean. Det är min tjejs bil. Och den ska jag renovera när jag har tid. Va? Och den har stått här nu ett år nästan kan man säga. Va? Hon frågar mig varje dag. Ja, när ska du börja med min bil? Hon fick den ifrån hennes far. Va? Bilen har stått över 25 år i garage. Va? Så nu har den ju stått ute ett år, va? Med presenning. Va? Men den är helt felfri den här bilen. Va? Det börjar bli lite kallare nu här nu, va? Så att det går ner till en svensk temperatur så det blir en 25 grader. Va? Annars är det ju 40 här ute på sommartiden, va? 40-45. Va? Så nu kan man ju nästan börja med bilen. Va? Ja, det blir gud. Jag hoppas den startar. Den har suttit här i månaden har gjort. Nope. Ja, vad ska man göra? Finns ingenting annat. Många gånger så blir man lite trött på det, va? Med massa bilar hela tiden. Jag tänkte steppa den, vad heter det på svenska? Att jag ska gå ner trappade, vad heter det på svenska? First time I saw you and your smiling face. Jag försöker trappa ner lite, va? Men jag tänkte jag skulle hålla på med mina egna projekt när man kommer hem på kvällarna. Va? Men folk ringer till mig, kunde inte göra det, kunde inte göra det. Nu är det Simon, nu måste du göra det till mig. Va? Det ena efter det andra. Va? Och, så jag skaffade mig ett hus här ute i Waldemar med en verkstad på tomten som varit min dröm för många år. Va? Och, så jag kan hålla på lite hemma på kvällarna, va? Och på helgerna. Va? Jag håller ju på dagarna och renovera bilar. Va? Och sen när jag kommer hem så håller jag på att renovera det igen. Va? Det är väl mest lack och sånt. Va? Utan, ja, gör plåtjobb och bygga om bilar och motorcyklar. Va? Det har ju varit mitt liv hela tiden. Va? I 40 år, va, kan man säga. Va? Såna här verktyg det hade man ju inte i början när man kom hit. Va? Så att man stod och hamrade och bankade på en plåtbit. Va? Det tog ju lite tid. Va? Och nu är det lite smidigare, va? Nu har man ju lite svenska verktyg, va? Man måste ju ha svensk kvalitet, va?
Svenskarna jobbar ju på ett helt annat sätt vad amerikanerna gör. Va? De går ju ta lunch när de tycker. Va? Så, och gå och prata telefon i halva dagarna. Va? Så att de gick ju jobba på ett helt annat sätt. Va? I've never really worked much with Bernd. I've seen his work, but I've never had the chance to do anything with him. I know that he was at Boyd's before I got there, and we've never actually done a project together yet. But, you know, I respect what he's doing. I have Andy here, and he's my eyes and ears on the cars that we're building. And when he's dealing with the parts that we're putting together, he may find something before I will. And he'll come to me with two parts and says, hey, this one is a dark color, this one's a light color. How do we want to mix this? I know that we did a really cool motor mount on the Grandmaster, which we built for Wes Riedel. And when it came time to put the motor into the frame, well, the frame was one color and the motor was another color. He says, what color do you want the motor mounts? You know, because you're going to have a break in color somewhere. And what we ended up doing is like an old bicycle frame with the scallop and pinstriped, the two colors going together through the motor mount. And it was a real beautiful solution. And without Andy, I would have never come up with that. It was, he sees questions before they happen and comes to me and raises that issue. Says, what do you want to do? And it's because of those questions that I become a better designer. They have the heart and the passion and pride in work. That's something that is almost hard to find today. Stolarna har ju klätt om, va? Och nackstyret har ju, det är samma design som den nya Camaron, va? Och sen har jag lackat med listerna, va? Och lite här, va? Annars är det ju original inredningen till Pontiacen G8, va? Jag har ju supercharger från Magnussen, supercharger. Så jag har fått lite över 100 hästar mer i den här bilen, va? Så gjorde jag en kåpa här. Jag tyckte inte om allt det här sladdar och allt det här, va? Så gjorde jag en kåpa och satte över istället. Det ser lite bättre ut, va? Från början hade jag, när jag hämtade den här bilen, va, i Australien, va? Så var det bakänden, var, nederdelen var i plast, va? Jag tyckte det stack ut ungefär en halv fot, va? Så att slängde bort allt ihop, så byggde allt ihop detta i plåt, va? Så fick jag ut avgassystemet i mitten, va, som man alltid vill ha, va? Egentligen är det detta tre bilar egentligen, va, som har svetsat ihop, va? Och bakdelen är från Australien, va? Det är en gjutare, en pickup i Australien. Och mittendelen är en Pontiac G8 fyrdörra som man kapade precis bakom de framdörrarna, va, kapade. Och slängde bort, va, och så svetsade ihop detta, va. Och sen tog jag en 2003 Camaro CR1, tog jag framdelen, huven och framkofångaren och en del av skärmarna, va, byggde jag, va. Så, och det hade jag också med på Sima, va, och jag höll ju på att få GM Award för den här bilen, va. Men GM kom ju på att det var en Pontiac, va, så det var ju mellan Chifu och mig var det, och få det här special award, va. Men i alla fall, det var nära, var det. Everything is over. Everything is over this time. För några år sedan hade jag tanken på att åka tillbaka till Sverige. Var lite trött på att vara här, va. För att det är helt annorlunda nu vad det var för en 10-15 år sedan tillbaka, va. Med bilbyggandet, va. Det är inte samma som det var då, va. Jag fick ju special award, fick jag, va, för den här bilen, va, eller den här produkten, va. Så global award fick jag förra året på Sima, va. Nu har jag i alla fall min lilla verkstad jag kan hålla på och pyssla, va. Så det har ju varit min dröm, va. Det är därför jag flyttade ut hit istället för Orange County, va. För det är lite tuffare att ha en verkstad på tomten, va. Om man ska hålla på och lacka och sånt. Det här är ett litet projekt, va, som jag fick i sista stund, va, som man ska göra för Sima här, va. Man ska ju vara med där, vara på tisdag morgon, va. Och det här ska jag få färdigt imorgon. Måste den vara ihopsatt, va. Det är en liten skoter där, va. Med en gräsklipparmotor, va. Det är för ett företag, va. Så jag har ju bara två dagar kvar här, va, till att göra det färdigt, va. Men det har det ju varit innan, va. I sista stund, va, när man åker till Sima, va. Och i år är det den 29:e gången jag varit på Sima, va, i sträck, va, sen jag kom hit till USA, va. Så att så det är ju rätt så kul, va.
Bilbyggarna presenteras av MTO, nybilsförsäljning, biluthyrning och verkstad. Payback Lubricants, smörjmedel för motorsport och industri. Och Meguiars. Vi ska ta oss tillbaka i tiden till november 2014 då jag fick möjligheten att följa med ett av världens största bilvårdsföretag till Las Vegas och filma på världens största bilmässa, SEMA Show. På SEMA Show kommer extremt mycket bilmänniskor från hela världen bara för att uppleva en otroliga folkfest. Det är extremt mycket bilar och alla bilar håller extremt, extremt hög klass. Det är de flesta bilbyggares och de flesta bilentusiaster stora, stora dröm att komma hit och bara få uppleva den otroliga folkfest som är här på SEMA Show. Det är sjunde gången jag är här på SEMA, så det, ja, det finns ju så mycket mer av allt här jämfört med hemma. Så... ja, det finns inte en BMW som är ombyggd, utan det är liksom 20 stycken och ja, alla bilar du kan tänka dig, Mercedes, BMW, Porsche, ja, allt. Men är det det som skiljer då, att det är alltid mycket större och att modellerna ser helt annorlunda ut? Ja, i stort sett så är det ju så, och sen är det ju det att hela mässan i sig, det är så stort, även fast vi har varit här nu i snart 4 dagar så... känns det som att man har inte sett allt i alla fall, för att man har gått från morgon till kväll liksom, så hinner man inte med det ändå, för att det är så fruktansvärt stort. Jämför man hemma med till exempel Elmia, så jag menar, det hinner du ju, ja, enkelt på en dag har du fått över alltihop. Är det någonting som du i år liksom har sett som inte var där förut? Ja, det har ju blivit väldigt populärt med Liberty Walk paket på BMW och Ferrari och Lamborghini och så vidare. Och lika Rocket Bunny är ju också populärt på Nissan GT-R och ja, diverse andra bilar. Så det är någonting som... En del av mittekonsolen är från en Mercedes, är det? Sen är det Gay Lucy som har gjort inredningen i den här bilen, va? Så det är helt otroligt det här, va? För vad han har gjort, va? Det är en av bilarna till Ridley Award. Salma Hart, va? Det är en av de bästa bilarna, va? Took me 10 years to find it, 5 years to build it. Everybody asked me why would I build a 56 Plymouth? Well, my dad had a 54 Plymouth, and I didn't like it. It was really an ugly car, but when the 55 and 56 Plymouth came out, it made me pay attention, and I liked it, and I always wanted to build one. Okay, this is the car when I bought it. It looks pretty bad, but it isn't. It just had some surface rust. That's the original paint. All the pieces were there. Every single piece was on the car. A couple of them were off the car, but they were in the trunk. All my friends thought I was a nutcase. But now that I finished it, they tell me I took a sow's ear and turned it into a silk purse. And I love the build, and I love the car. Honey, don't leave me now. Everything's so full. There will be something like 150,000 people here this week from about 50 different countries.
A lot of cars coming from around the world that have been built in other countries. And so it is an international event. This is the largest automotive trade show in the world. And so SEMA now for the last 20 years have provided this stage. We have this incredible stage here right at the front of the show. It's strong enough that we actually bring cars on the platform. And we interview about 80, something more than 80 people throughout the show. The VIPs, the celebrities of the car hobby and the car industry here at our stage. And it is an amazing thing to be able to do that throughout the show. The show actually, every show is, every taping is live. And it's shown on the convention floor throughout the convention hall. And it's actually sent into 90,000 hotel rooms as well here. So it's got everybody kind of gets into the mood of being car crazy and understand what's going on. So we're kind of at the center of the universe when it comes to SEMA. So when you say, what am I doing here? Well, we say very busy. We have a lot of fun, get to hang out with all the right people. And we got sunshine, we got all this wonderful weather, we have all this space. Again, over 2 million square feet indoors, and then we have all the space outside as well. So it's really, if you're a car guy, it's one of those things that you really need to do it someday. Come here and see this for yourself. Let's grab a side if you don't mind, Chris. Sure. Yep. Ready? Vi har lackat en röd DuPont-färg, va? Och sen har jag gjort lite modifikationer här, gjort kickstands och gjort lite fäste här för intentioner, för kedjan, va? Det kom ju inte med såna grejer, va? Och sen har jag gjort ett bromsfäste bak här. Gjort lite bromsfäste här för skivbromsar, va? Och en luftrenare och insug, va? Så det är lite speciellt, va? Den kommer ju inte med sådana grejer, va? Sen har vi lite slicks där bak, va? Så track tire framme. Det är lite annorlunda, va? Så gjorde lite avgassystem som kommer ut här, va? Så gjorde lite en tank där bak, va? Så ska det vara precis liknande, va? Som den här flaskan, va? Så har gjort kappen här svarvar jag, va? Så att jag får precis samma som locket sitter på en sprayburk, va? Kind of like you can grab the product off the shelf and put it on the bike. That was what our goal was. So I called him probably a month or two before the show. And most people would have hung up on me. I said, Bernd, I need some help. So I got this little mini bike I need some work with. So, oh, sure, bring it down. Ideas coming out of my head and, you know, man, he nailed it. That's not an easy paint to match. And he did it. Many folks don't realize that, you know, when the Lambos used to come over on the boat and they used to get dinged up, in transit, there was one guy that could make those cars look like they just came out of the dealer, and was this guy. So I figured, hey, look, I can't do anything but help myself by bringing in Bert. Four. Yeah, okay, so I can't. Yeah, I don't think they were hefty, va? And a stor motorcykel som står här, va? Tar massa plats, va? Så, det är kul att göra en sån här grej. Wow. Oh. Bert. Taking a picture. Nice. Det ser ut som en racebil alltihop det här, va, men det är custom, va. We chopped the roof, fit 3 inches, and we took 3 inches out of the body, right out of the center of the body, and we also brought the frame up into the floor. It's called channeling. This is still a stock windshield, but we took the stock windshield and sucked it into the cowl, and same with the rear window. We actually just kicked it up in the back. That way, if you ever had to replace the glass, you just you can still get glass for it. Put it that way. It's got a 427 LS motor that was built up with high compression pistons with a huge cam that sucks air through this air cleaner here. That's all aluminum with all aluminum panels and the roll bar that we made. And of course, now you can see the stainless headers and everything. It's got dual throttle bodies with electronic fuel injection with the fast system. So the motor itself is putting out about 700 horsepower. Then from the rear, we got a quick change rear end, all polished with Wilwood brakes all the way around. The rims are 12 inches wide with tires that are 14 inches wide. So it does hook up pretty good. And it's got a full roll bar, full cage that we formed and made it look really cool with upholstery. And we built this car to drive it. So that's why we went with electronic fuel injection and everything. And we plan to drive it a lot. Det var helt enormt. Både inredning och
allting är fräscht. Ja, det var en av de bland de bästa här på Sima, va? Det var jag imponerad av. Ja, nu åker vi hem från Sima och vi har haft jättebra här på Sima i år. Så att, nu åker vi hem till Kalifornien och har så bra hemma i kylan i Sverige. Så nu ska vi hem och bygga i värmen. Ha så bra!